Tjo Alex, välkommen till streamen. Tjo Texas, välkommen till streamen. Lägg en ny alltså. Prenumerera och likea. Likea. Borde inte du säga superstilla? Ser du? Nej. Jo, superlajka. Det är det ni behöver göra. Superlajka. Får jag vara med? Ja, absolut ja. Vänta nu, vänta. Vänta. Okej, bra. Men då när vi rör för helvete. Bra, tack så mycket. Hallå. Baby Yoda. Vad ska vi köra? Vi ska köra skiten. Jag får en notis direkt nere i hörnet när någon börjar. Precis rätt. Nu kan det vara två som har bara kollat med mig och tre har likat. Det är ju... Va? Ja. Det är nice. Jag har två likes. Baby Yoda är mått på dig, visser. Jag vet. Baby Yoda. Visste du att det var jag när jag kom in? Innan... Skrev ju så här. Hej, det är... Tic-tax, baby Yoda, det bunde var vad fan är baby Yoda här? Sen så skrev det. Baby Yoda. Men vänta tills den andra, inte gå in i kryptet så länge. Va? Vi ligger privat. Så vänta tills den åker upp med kyrn. Vad ska vi köra? Vi ska köra någonting. Konstigt. Kan vi träna i Lips så länge? Ja, det kan vi göra. Har du någon bra barn? Ja. Ja. Men ta den då. Alltså, det enda tråkiga det var idag, igår och
kul. Jag fick inte spela någonting på fredagen eller halva dagen. Men alltså, det var ju live igår. Ja, men jag kom hem vid typ 7:30 igår. Så jag fick inte spela typ 2 timmar bara. 2,5 timmar igår. Så det var inte så jätteroligt. Nu har jag typ den här dagen, en här dagen plus 2 dagar. Så liksom. Jag börjar den 7:e och den onsdag. Vi kör lite edit course. Nej, jag har lagt in. Ja. Edit course 7 minus 1. Ja. Kör igen. Han inte. Okej, vi dansar när vi startar nu. Jag bakom, du är bakom mig. Nej, du är bakom mig. Men, kan du dansa den? Inte, nu kör jag denna. Okej, då kör jag 2, aha. Mua. Sen går jag här. Oj. Du kör det världens enklaste i hela världshistorien. Ja, jag hinner klia mig i näsan innan jag ställer lite. Vad händer med mig? Tvåan är lite svårare. Nej. Huggi, vad heter mig? Man måste lägga stryk på mig. Vad hände? Så. Jag trodde man skulle edita fyrkant och golv, men det var ju bara... Hallå, Nino. Ja, vad är det? Hej, vad heter det? Jag är live, Peter. Jag joinar sen. Är du live? Ja. Joinar Aymar. Joinar Aymar sen. Nej, RPG. Det är Aymar. Jaha. Vi har känt varandra jättelänge. Ja, det är nog live. Så. Fick ni inte en notis eller? Okej, okay. Det kom inte upp någon notis idag. Men Rosa, du ser på ringklockan. Jag har suttit på den, vet inte varför den inte kom i öppet. Eller kanske det kom, jag kanske inte såg. Det kom för mig. Ja, det kom för mig också. Han som heter Baby Yoda. Om du ser det. Det är Texas. Ja. Ja. Nej, men jag är på flickan då. RPG invitar mig. Jag invitar honom. Men invitar han har som lagar min stream för mig. Jag kör trean då. Det var lite svårare. Kör ni edit course? Ja. Okej, okay, jag måste specka. Vänta, vi ska börja köra klart det här. Jag speckar IT Raids. Rats. Okej, okay, Rats då. Ska du bara hitta Jag har gjort det, men... Ska jag också invite Aymar? Öppna partiet. Nu är det jag fullfoglig. Jag invar Aymar. Han gick in i skedet precis. Ska jag invar han? Och så... Nu har jag likat. Vem är det ens? Han är med så pass inga turka. Äntligen är jag klar. Vilken kör du? Släcka. Du kör trean. Du kör jag 4. Det är hard. Oh, RPG. Baby Yoda. Är det någon som hör RPG? Nej, jag vet inte RPG. Nu hör jag.
Vino. Hej. Hej Aima. Ska vi spela skåd eller? Båda Aima. Vi ska köra till det kom och du får. Ja just det, men nu är vi på det. Jag kan sätta på publik. Kan vi köra edit course? Jag kör publik. Jag kör hide and seek. Jag vill köra edit course. Nej. Dino ska vi ska väl inte köra hide and seek. Nej. Jo, jag kör. Vi testar en gång sen. Jo men först har vi kombo. Ja. Men till du vill använda samma kombo som du Men får jag använda en snygg kombo, snälla? Men du, inte samma kombo som du haft förut. Men jag kommer ju vinna då! Men det är fullständigt samma hela tiden. Okej, okej. Men jag får jag köra något som passar med min nya pickaxe? Ja. Men alltså, jag vill... Jo, jag får vi köra vad jag vill. Nej, det får du inte alls. Jo. Nej. Kan ni ända? Ja, kan ni ända. Jag vill också köra lite edit course. Vänta, du ska försöka klart min. Hallå, det är jag som hostar. Det var min idé. Haha. Det är inte du nu. Haha. Jo, jag ska köra livet med typ av legender nu. Nej, man spektit han är. Jep, det jag. Dino, eller... Dino, jag var inne i hela streamen igår. Absolut inte. Förutom sista gamet då. Vi kom tvåa. Alltså. Nej men om det är någon som heter Baby Yoda på streamen kan det kanske vara jag alltså. Men vad tänker? Baby Yoda, Baby Yoda, Baby Yoda, Baby Yoda. Extreme Chorus, den är inte extreme, den är balla. Ja, vet du vad? Kolla! Det stod så här. Du vet vad du har skrivit. Kolla heter Baby Tåda. Smart. Ja. Jag skulle ta Yoda och sen bara börja bara Tåda. Man bara. Hashtag Yoda. Texas säger smart. Han är väl kriga smart. Texas säger jätte smart. Det är jag faktiskt. Om man räknar med minus 80 000 inte. Men hallå Dino, ända du fisken. Vad är smart för att vara inte smart här? Då kan jag inte vänta mer. Dino, det var vi som skulle köra. Det var inte dom, men alla får göra det för det var ju... Ja, för det är jag. Alla bra. RPG, jag bara, vem menar ni? Jag bara, Tekke, vi ska köra vad heter det, kombo med priser idag. Vad för priser? Shoutout får man. Jag har en annan. Eller inte shout. Inte, vad ska jag? Vet du vad man ska kolla hur långa vi styr för, mamma? Det är så, Abba. Om vi inte går in på kombo, då, kan jag få shoutout på TikTok då, eller? Jag har lagt upp någon typ TikTok. Men kan du skriva via YouTube då, shoutout till Extreme? Nej, man får shoutout på streamen. Ja. Kan jag få shoutout på, vad heter på YouTube då? Om du vinner, men tänk att du kommer inte vinna med din fula kombon. Ändå game till Sax. Hello darkness my friend! Enda Texas! Ska vi köra på? Du är enda som en liten å, du... Tänker jag, du ser som en åsna. Du är trög som en åsna. Jag börjar. Das Kegel! Nej, jag ska vara med. Ja, men vi... Du måste subba på... Eller Dino! Måste man subba på dig för att vara med på kombon? Nej, okej då. Måste man det? Men de som har YouTube-kanal, då, de, med deck så är det kanske så. Hallå, där skriker. Ja. Om du ska vara med måste du gå in och subba på Dino Sikovic på YouTube. För jag är live på YouTube just nu. Men ändå då, Texas! Alla hör er, ni vet, de hör er. Jag vet inte hur man gör. Jag kan mig göra det, ni, jag kan mig göra det på YouTube.
Jag vill bara köra klart denna, det tar ju lugnt, det är bara denna på. Jag vet inte alltså också, så kommer jag få stryk. Ni kan skriva på vårdnad där svenska så kommer jag upp liksom. Men ja, du gjorde det på 8 minuter, du suger tacker. 8 minuter? Nej, du menar 3 minuter, du suger. 3, okej. Okay. Tjej, men kan vi nå 10 lax på typ 1 minut eller? På 15 minuter. Ska vi vänta, kan vi nå 1 miljon likes på 30 miljoner dagar? Ja, lyfta. Nej men tänk, vi ska inte lyfta, är du dum? Ska jag göra typ en 12 timmar stream då? Du vet vad du ska göra, du ska göra en 12 timmar stream, jag ska titta hela. Men ska jag göra 12 timmar stream då? Ja, inte idag, nej. Jo, idag. Imorgon. Nej, idag gör jag 12 timmar stream, punkt slut, så. Icke, jag är på. Min ro, jag kommer att slå dig. Nej, så är det pickaxe till mig. Ah! Jag kör den här. Jag blir Yoda. Men får jag visa en sak? Alltså Eddie, där är som en liten åsna. Men bara säg en sak. Alltså jag lovar, jag kommer göra den här på typ 30 minuter. Åh, chili! Hallå? Så ni måste subba för att vara med. Och plötsligt måste jag in. Dino! Men ni har en subbat! Ja, men vi är andra folk! Men va? Så bara vet jag subbat vad de är! Okej, Dino Svitkovic, unsub! Nej! Dada är subbat! Unsubbar jag! Nej! Alla unsubbat, Dino Svitkovic! Nej, okej, okay, alla subbar på Dino Svitkovic. De som inte subbar på Dino Svitkovic kommer få se tjahata, huvud, axna, knä och tå. Grej. Jag kommer hem så att det är klockan 5 och 5. Ingen får döda mig, jag ska köra Edith Kors nu. Jag med, jag ska också köra Edith Kors. Jag ska döda mig. Hej, alltså jag är ditt där seriös som en som Bruno, lika dåligt som Bruno är ditt där jag. Det är nu jag är ditt där lika sämst som jag. Nu ifall du gör en 12 timmars stream, då vet jag inte vad. Då kommer du göra det. Jag kommer göra det. Men aah, jag hatar dig. Ja, Dino, du är bäst, för idag kan jag spela Fortnite hela dagen. Imorgon har jag hoppat upp. Vänta, om jag ska göra 12 timmar stream idag. Vänta, när ska jag sluta? Jag kommer sluta vid 11:55. På kvällen? Nej! Alltså, ja, men så gjorde du väl förra streamen igår? Streamen slutade du väl typ 11 timmar och 5 minuter. 55 minuter. Ja, men vad fan ska man göra här? Om ni ska vara med, måste ni lacka. Vem har varit inne på streamen mest av modsen? Vad? Vilket? Du måste lacka min tjur för att vara med. Ja. Skriv av Fortnite. Men alla backar! Vi kör alla backar! Varför? Vi ska köra hide and seek. Vi kör hide and seek! Nej, Dino, vi kör inte hennes vik, ifall du gör det kommer jag slå dig. Var ska jag? Jag ska komma till Örebro och slå mig eller? Ja, fan, det ligger inte så långt bort. Fast du var inte i Örebro, Dino. Det jag visste. Du har sagt, nej, det var inte du som bodde i Jönköping. Jag var i Stockholm igår. Du har sagt, du bor i Norrköping! Alla backar, vi ska köra klicks. Jag och Dino mot alla. Märkte ni att jag livade partiet? Ja, jag såg det, jag är inte dum i huvudet. Alltså, hallå, kolla den här! Kolla min pickaxe! Vad fan gjorde du? Jag vet inte, men du kolla här, tycker kolla här, tycker kolla här. Jag
Dino, vem har varit längst inne på streamen idag? Du, tack, tack. Ja. Jag är inne på streamen nu, Dino. Nej, men tänk, gå ut, backa. Alla backa, Dino, på riktigt. Alla backa, vi kör hide and seek. Vi ska köra hide and seek. Ja! Dino, backa! Jag har backup. Ska vi köra hide and seek? Vi ska köra hide and seek, ja. Nej, vi ska köra klicks. Nej, vi ska köra hide and seek ska vi göra. Okej, okay, jag letar. Nej, jag ska leta, jag är streamer. Ja. Men Dino, bara för att du är streamer betyder inte att du är bättre än oss alla. Ja, men jag vill göra det en gång. Sen får ni köra om ni vill. Hallå, den som finns. Dino, får jag vara din hjälpreda? Den som finns. Ja, om jag hittar dig. Ja, då. Okej, okay, jag ska ge mig framför dig. Nej, det får du inte göra. Men vi jodar, vi jodar. Start inte. Alla du, kommer från såklart, du startar ju. Backa, vi kör Ikea. Och jag kör Ikea. Jo, sluta dig och din tjej. Vi kör Kevs, det är hide and seek. Vänta på mig, jag hoppar in. Nej, alla backar kör vi kombo om vi shoutout. Nej, vi kör efter det. Vi måste invita mer folk då. Vänta, jag kan invita alla. Vad ska jag skriva nu? Det kommer jag på. Han här kommer vinna. Han här kommer vinna. 90% att han kommer vinna. Kolla på hans pickax. Eller den här på kombon. Han kommer vinna en shoutout. Nej, han är helt sjuk. Den är svinsnygg. Kommer jag vinna? Kommer jag vinna? Nej, du kommer dö. Det här är jag. Jag vet, det är skitsnygg. Nej, jag kommer aldrig vinna med det här. Men hallå. Kommer jag vinna? Han sa att du vill vara med på kombo. Då kommer hit. Nej, vänta, vi ska lämna och byta skin, jag kommer hit, jag kommer köra så hit. Nej, inte nu! William! BC! Oh my god, jag är dum. Hallå, Axel. Bra, alla som joinar, sätt på er snygga skin, snart är det kombodags. Men sluta! Axel! Men efter! Du måste subba för att vara med, jag skiter i. Du måste subba för att vara med. Ha! Får inte jag vara med? Ja, om du subbar på mig. Men jag har subbat på dig! Ja, men jag måste subba på mig. Men jag har inte subbat på dig, du vet, nej. Du vet, jag har inte subbat på dig. Du vet, jag bara subbat. Men det är nu jag har subbat på dig, jag subbat på hela mitt liv. Alltså, du vet, jag har inte subbat, du vet. Ska jag skriva in koden? Nej, jag ska skriva in koden här nu. Nej, jag! Men sluta, jag får inte vara med. Du kommer inte få vara med, hahaha, du sa. Men not found this. Jag bara skriver in något. Ni måste subba, jag skiter, ni måste subba på mig. Jag har redan subbat. Ja, men de andra som inte subba på mig. Jag har redan subbat på dig. Visst, Elliot! Visst, Elliot, subba på mig, inte det. Dino Switkovich på YouTube. Annars får du inte vara med. Kom med. Jag ska svara på mig först. Ja, vi ska det. Ingen startar. Nej, men det är inte mina regler. Jag är mod på Dinos kanal. Old school piracy. Men vem startar? Man inte. Ja. Men alla är inne. Alla ska svara på mig. Jag skiter i. Jag ska vara hide and seek. Och jag skiter i. Vill du bli klippt och jag skiter i. Det är min tjänst. Gör du det. Alltså avhålligt. Xy avhålligt. Ta på tjänstingen. Här, ge mig kärpen. Jag går och jobbar med mig. Ge mig kärpen. Vad är för bryt tank? Jag har inte med sen. Har inte med. Men du får inte titta. Jag sitter med på kombosen. Och
Jag har inte den. Han har den. Gå igen med. Det är en minut och 45 sekunder kvar. Klar. Ja. Den här banan är pisse. Nej, det är inte alls. Det finns asbra ljusställen. Eller vänta, jag är inte alls klar. Jag tror att du hittar mig, för jag var din hjälpredo då. Ja. Men du jag tror jag inte att världen får störa ljusställen. Du får inte se vart de är. Det är jag som ska leta. Jag får följa med dig. Ja. Du går. Ja. Du måste ställa för att vara med. Ja, hur? Hur? Det är inte klart än, va? Det är inte svårt att vara subba, herregud. Jo, om man inte har ett konto, Dino. Jo, jag hittar ett bra jobb. Det är svårt. Men då kan man bara logga in, herregud. Ja, fast det tar en timme typ. Oj, för mig. Vänta, vad heter den här killens YouTube då? Dino Fritkovic. Inglå! Elliot, vi kör lite hide and seek, sen ska vi köra custom, eller vad heter det? Vi ska köra, vad heter det? Elliot, vi byter chatt. Varför ska ni byta chatt för? Men kan vi inte vara i den här chatten, det är så jobbig chatten andra. Det är många där, jag kan inte prata. Dino. Det är klart. Elliot, jag är bäst. Ni har två. Nu kommer jag, hörni. Du kommer. Dino, se till alla som är tysta så kan jag förklara vad vi ska göra. Dino kommer aldrig. Dino sprang förbi mig. Hallå, tyst, Hugge. Vi ska köra hide and seek, och efter hide and seek då ska vi köra kombo med priser. Dino sprang förbi mig, jag bäst är jag vill. Och Dino har en 12 timmars stream idag, så ni kan vara inne hela dagen om ni vill. Jag spelade med honom igår och han sa att man skulle få en shoutout. Om han vann. Vänta, den som vinner på hide and seek får en shoutout eller? Nej, inte den som vinner kombon får en shoutout. Det roliga är att jag kommer vinna. Dino, men du har fem till, så är den som har vunnit. Jag skulle vara din hjälp! Men okej, men förlåt. Du får komma till mig. Ja, men får jag också leta eller? Men Dino, tjena grabbar. Dino, när du har fem kills, då har vi en vinnare. Nej, jag bara säger att jag har hittat den. Nej, jag kommer ut ur banan. Bra spel. Nej, jag bara ska kika eller den här killen är tråkig att titta på. Tråkig, ja. Rosa, svarta skinnet med rosa hår. RPG. Vad är det? Ja, du är tråkig att titta på. Alla är ju tråkiga att titta på. Jag är jätterolig att titta på. Ja, men du såg väl en sak precis som du inte får säga till dem? Ja. Som var lite intens för mig. Alltså, ni häxa eller ni sprang förbi mig så hårt. Ja, han sprang över dig. Men vad säger du, Ringlof? Ja, men han kommer ändå inte hitta dig. Det är din pappa. Jag måste lägga och suppa på min kanal för att vara med. Kan jag säga så här att jag har hittat det? Ja, jag har ju gjort det, Dino. Kan jag säga så här att jag har hittat det skinnet? Vem är det här som är uppe nu? Jag. Alltså, tänker du, kan du missa mig så jäkla hård? Jag har hittat en. Jag har hittat en. Eller jag har hittat två då, men nej. Tycker jag har hittat mig då? Nej, men jag har hittat två andra. Jag hittat nej, men du var ju typ en millimeter för att hitta mig. Okej.
Jag skulle kolla att ni är lite när du gick över den där trappan. Fan, jag avslöjar mig själv. Vem skriver i min chatt då? Vem skriver i min chatt? Hallå, hallå, hallå. Hallå, hallå. Vem som skriver i min chatt? Det är ju Hugge. Oh my god. Hej. Alla likar streamen. Din och Key på Fortnite. Alla likar streamen. Alla! Snart är ni. Säg en ledtråd. Alltså, ska jag säga en ledtråd? Ja. Jag dansar. Det är en nära här vi är. Jag tror du har en ganska bra RPG. Varmt eller kallt? Eller jag också. Kallt, det är kallt. Du ser mitt gömställe, Jobbäcks gömställe. Det är kallt. Jag spektitar en kille som bara sitter helt still. Eller det måste man ju göra, men alltså. Vänta, jag vann! Eller? Nej, det måste sitta still. Det är det aura. Jag vet inte vart han är. Jag har förbatt nu. Är du klar? Jag har förbatt. Vänta, Dino, hur många har ryttat? En, och det är Texas. Ja, fast du bör vissa fem stycken, sen har vi en vinnare. Jag ska vissa aura och... Och sen ska vi köra kombo och där delar vi priser. Nej, men den som vinner denna efter denna ska välja leta. Nej, vi ska köra kombo efter den. Ja, och där blir priser. Alltså, Dino, sluta missa mig så hårt. Nej, men säg vad om det är kallt. Jag vet inte så vad det är kallt. Det är väldigt kallt. Hello. Hello. Jag ska se på svenska istället. Jag är typ på andra svensk. Sidan. Vänta, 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 vänta. Alltså, det kommer på stream. Jag vet. Hello. Hej, allt bra. Så, tack så mycket. Hej. Hugo, är du kvar? Ja, sitta här. Aha! Kan jag bara sitta där? Jag hittade iPad. Nej, det har du inte alls gjort. Jo, det har jag. Jag har hittat iPad, men jag har inte dödat den. Tino. Nej, Dino, du har inte dödat mig. Nej, men jag har hittat dig. Ja, kom till mig då. Diamond. Ja, ifall du har hittat mig, kom till mig. Leo ler. Jaha, är det du? Japp. Vänta, ni får hjälp. Han sa att jag skulle gå till han. Dino. Tycker du, gå till mig, du har inte ens hittat mig. Vem är det här då? Like och prenumerera på Mia. Detta? Tycker du har inte ens hittat mig? Sluta! Gå! Vad sa du? Jag trodde det var Aimer, för att Aimer sa att jag skulle gå till dig. Han brukar använda. Ja, men det var inte jag. Tänk att det inte var jag. Det är kul att Raid ska stå där uppe på din. Ja, fast det är inte roligt när du kallar mig mitt konstiga namn. Ytoy Raid. Eat rat melon. Vad kan man göra på? Rat melon. Melon. I need you now. Dino, ska jag veta vad det var? Dino, ska jag veta det roligaste jag hörde igår på din stream? När du voice crack ända till morgonen. Jag började skratta. Alltså, du voice crack, alltså man hörde den på morgonen. Ni måste likea, ni måste likea på min stream för att vara med. Och ni måste prenumerera för att vara med. Alltså Dino, du var inte så nära mig. Texten har varit en meter från mig. Båten är nära mig, jag hatar mitt liv. Jag ser. Dave, du har gjort sig dos. Jag ser lilla fos. Wow. Ser du mig? Ja, täcke. Aj, jag såg det.
Hello my friend! Tigga kom! Det är något spel som jag ska picka sen. Boom! Bam! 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 Boom! Bam! Hallå, kan jag gå och gömma mig igen? Nej, Tigga! Vänta, Dino, har jag vunnit? Sluta, Dino! Dino, jag har vunnit! Nej, jag tog tre stycken! Alltså, jag är svin! Nej, men Tessa, vad är kvar och Lilla är väl kvar? Hugo! Hugo! Säg ett namn ifall ni är kvar! Kan alla vara tysta? Jag ska säga en sak. När inne på mystery, alltså, vi ska köra ett combo med priser. Så om ni alla vill vara med, like och prenumerera. Jag har gjort det. Hallå, det är inte så svårt att hitta mig när jag sitter och dansar. På ett jättebra jobb, eller? Fan, du flyttar inte! Ingen har hittat mig ens. För att de texta så. Ingen har hittat mig heller. Jag tror du kommer. Boom! Bap! Jag dansar! Bra! Ni måste like och prenumerera för att vara med liksom, ni sju. Hallå, det är bara Sabba som lever. Det är Sabba. Nej, jag lever. Men tycker du, men alltså som har blivit tittare? Eller lever. Som inte har blivit tittare, och jag. Åtta inne på. Ingen har hittat mig förutom Texas. Okej, ni är åtta som är inne på Vishum. Vi kommer köra kombo med priser om ni vill vara med. Jag skriver min epic i chatten. Så kan ni avda Dino Svitkovic. Och sen så får ni vara med och vinna priser. Alltså, jag som min bäska, inte min bäska. Det där är min epic, skriv min epic. Jag kan skriva. Vad är priserna? Min epic, ni är inne på Vishum. Dino, jag skriver. Ja, jag kan vi kommer köra med priser. Så like och prenumerera. Like och prenumerera. Nino, ska jag berätta varför jag vet att jag vill Twitch? Och jag har också Twitch i slutet på mitt efternamn. Det är inte ens namnet man ska like och prenumerera får ni vara med på combo. Vi kommer köra med priser. Men Dino, du heter väl inte Svampen 77? Jo, men Epi, jag har bytt ett namn för länge sedan. Men jag skriver ju ut till Dino Svitkovic. Men man kan adda båda. Ja, man kan adda båda. Vad säger du? Ja, vad är du då? Tänker kom till mig då, din lilla hajwen. Kom ut och kolla lite. Nej, jag prenumererar om ni ska vara med. Hörrni, jag hittar en person här. Kom ut och kolla upp. Men Dino, du får inte säga till han. Ja! Yeah! Ima, kom ut och kolla upp. Du är inte ens nära mig, Kalle. Dino, jag har hittat en person och kolla upp. Här. Vem är det? Det är Tessa, va? Ima. Ja, men han måste säga en ledtråd. Ska jag kasta en ballong till dig? Okej, en ledtråd. Jag är utomhus i ett litet hus. Ja, men det här är inte ett hus. Jo, ett litet hus är det. Ett pyttelitet. Ja, det är nära typ något. Två våningar och det är en liten box. Och den sitter inte ihop med något. Visst är det nära två rör. Ja, men jag måste titta på Dino. Jo. Men jag kan inte, jag får gå in på streamen i så fall. Nej, jag hatar dig. Nej, men jag tycker jag hatar dig. Dino, jag såg en person här dansa Take the L, för han gör också det mot mig. Dino, se. Det är bara jag och Linglock som leder. Nej, jag lever. Nej, jag har inte hittat. Han är här! Det är Linglock och... Han är här! Jag är inte. Nej, jag har gått förbi han hela tiden. Nu har vi en vinnare. Jag vann. Ja. Är nu en vinnare. Är du tuff? Tack. Är du riktigt?
härligt. Ah! Vi kollar där. Oh! Det där tycker jag. Vänta, vi kör om, vi kör om. På tre. Ett, två, tre. Det är snart ner. Vänta, okej. Ej, hitta den. Säg till när du har hittat den. Ja. Ett, två, tre. Tino, jag fattar. Åh, på mitt armin. Jag tycker det är drop perfect timing. Dino. Dino, kom då. Vart är ni då? I helt öppet. Ser du i tomnet typ? Ser jag hittar typ vi har... Vilket det här... Dino, det här är bra till streamen. Det här kan du klippa ut sen. Det här är riktigt bra. Ingloff. Ja. Gott, vill du köra Dinos eller? Dino, hitta! Nej, kör Dinos! Vi ska komma med priser nu. Hur går vi liva? Vi kör Duo. Varför då? Oh eller god. Eller hur går jag inte det? Ja. Vi ska köra kommen med priser. Ni kan få en shoutout. Okej, Elliot. Vi kör kombo och får shoutout. Och jag har livat den nyss. Men vi kan få kombo nu. Och sen kör vi Duo. Ja, igår tjatade du om att spela med Dino. Men de dödade mig så jag kunde inte vara med. Hade. Ja, men du fick vara med ändå. Jo, då... Nej, men alltså Dino kommer! Vart är ni? Säg Elias! Ja, men vi står ju uppe till rummet! Vad ska alla liv? Vad fan vad tråkiga alla är! Lämna ser bara! Du typ, ser du typ en grön buske som står uppe som en penis ungefär? I metall runt om den. Den är nära ett torn med staké. Alla lämnar. Varför ju lämnar de? Tråkiga personer kan jag säga. Hey. Där är ni. Hej. Men jag vann. Okay. Men det här. Här gömde jag mig. Kom här. Vad där? Här gömde han sig. Jag gillar mig pickaxe när man tar det igen. Det var pickaxe de avslöjade. Okej, alla lämnar. Alla lämnar. Så kör vi i kombo. Men alltså det är nog... Vi kan vänta mer folk. Vi väntar mer folk. Ja, Jim väntar. Jag har 400 vänner inne så... Jag äter juice. Helt omöjligt. Det är inte omöjligt. Jag hade 10 tittare nyss. Jag har 3 nu. Varför är de så dumma mot dig? Ska vi be? Abba, lämna. Hallå, men tog vi av. Ja, display. Display. Wow! Hej! Wow.
Så Alex. Alex, vi ska köra combo och den som vinner får en shoutout. Du kan få en shoutout om du vinner. Ska vi köra såhär? Du måste passa med allting, pickaxe, backpack. Jag vet. Du får en shoutout. Men Dino, du sa att du inte fick köra den här kombon. Får jag inte det? Nej. Och nej, men jag vill inte alltid med den. Ja, jag vet. Okej. Invita mig! Får jag köra en sweaty combo? Vänta! Killar! En kille med rätt så många, många friends kommer jag göra kanske. Är det nu? Tjena kamera! Invita Puma, sa hans kompisar. Okej. Dino, de var typ 7 stycken. Dino, det är typ 7 stycken som kommer jag in. Okej, okay, det är något sånt. De var sju stycken. Jag tror några av dem kommer göra. Cameron. Vem är Shiny Cameron? Men en av Pumas kompisar. Jag har en, det är Pumas med två, Pumas 11 med två S. På YouTube. Nu jag känner för att få en sån kompon. Pumas med 2 S och 11. Nej, 2 S. Sen.
Så är det. Så som man är på Fortnite. Hur man? Du vet YT-dinosvitkovic-chan som heter det. Det är hans kombo. Man vinner shoutout. Men du är RBK-killen eller? Jag skickar jag. RPG. Ja, ah, jag kan gå så. Måste ha bra kombo. Bra kombo. Jag är med det Gingerganner av bra. Men det är nu, jag kommer ju dö av, jag har en bra kombo. Men sluta knilla! Nej, men jag har en kombo jag alltid vinner på. Vad menar du med Kara? Jag kommer vara såhär backpack, såhär samma backpack som den tillhör. Vi kommer typ köra, jag kommer lägga 4 YouTube-kanaler på YouTube. Så jag kommer bara, det gör ingenting liksom. Alla... Men... det är bara fråga, vad heter det, ifall man köper skin och man har backpacken till dem, måste man ha just den backpacken? Ja, du får det, men du behöver inte det. Hallå, får jag vara med? Ja, vi ska köra kombo. Vi ska köra kombo. Man vill ju finnas här. Så det är också glider och, vad heter det, konto. Vad ska vi göra? Men kör ni också med gliders? Vad ska vi köra? Vi ska köra kombo. Okej, vänta. Okej då. Och det som vinner, vi kommer att ha 4 YouTube-kanaler, så vi kommer att köra 4 gånger. Så, ja. Så kommer lägga 4 YouTube-kanaler i beskrivningen. Det är nog bara bra att jag är varit här i Puma. Dynamo kommer vinna säkert. Men det är inte jag, det är jag som ska jag. Det är han som bestämmer. Aha. Det är han som är IT Dinos Vitkovic. Jag är Red Knighten kan vi, eller jag vet inte, Black Knight. Alla hör ju på min stream, jag är live på YouTube. Jag är live på YouTube. Jag heter du på YouTube? Dino Mellasvart Vitkovic. Men det var väldigt bra de här, det är fett dåligt. Dino? Jag ska ringa mamma. Dino Mellasvart Vitkovic. Nej, du är bara vaken. Vitkovic, så vad man det? Du... Se. C-V-I-T-K-O-V-I-C. Vänta, ta det långsamt. Kolla på Epic Friends och så här. Kan du inte såhär? Vitt C-vitamin. C-vitt. A-C. C-V. Vitt. Vitt. A-C-V. A-Vittor. Här. Men här, jag är inne. Fortnite live, svenska subs, pausar 230 subs. Pausar. Pushar. Okej, men alla tycker på Raiders så kör vi nu, eller? Jag är ready för länge sedan. Subba. Är Cameron Puma, ska ni tycka på ready? Oskar Körling alltid får vara med, men jag är inne bara boss. Jag är inne boss. Hallå. Vi ska köra kombo, alla vill ha en bra kombo. Jag kommer igen shouta på YouTube om ni, ja. Många chanser att vinna. Vi kommer köra kombo, vi kommer länka 4 YouTube-kanaler i miss. 122. Får jag omvåna dig sen? Ute i Dino. Sen, inte nu. Fast vad är det? Nu är allt med 4 får en YouTube-shoutout. Jag har bara 144. Men då får jag vara med. Ja, du får vara med. Liksom, hallå, ni som joinar, det är kombo, så på er bra skin så tycker jag ready, så... Och där, och jäklar, alla lämnar för kombo. Nu kör vi. Två stycken lämnar. Vi ska köra kombo. Ja, alla bara blir ready. Vi ska köra kombo, vi kommer köra med... vi kommer ge en shoutout. 4 stycken kombo. Men det är ju svettig kombo, så kommer du ju döda mig. Va? Dino, du sa väl att det var 4 som skulle gå vidare, alltså... Ja, 4 får en shoutout. 4 kommer få en shoutout. Okej, 4. Ja, 4. Okej. Ja, men det kan vara... Ja, men det kan vara... Kan alla vara tysta? Vem sa Dino? Min värld är stor. Vem sa Dino? Så vem så mycket som laggar? Hallå? Men det kan alla vara tysta, vi kör kombo, vi kommer ge mig en shoutout med er, 4 stycken. Vänta, alla tysta, vem sa Dino?
Jag sa Dino. Okej, vad sa du? Jag sa att jag hade ordnat nu. Ja, okej. Nej, det var inte. Men det är alla vet. Vi har en plats till kännes skickkontor. Jag är live på YouTube. Alla är tysta. Jag är live på YouTube. Alla hör er. Jag är live på YouTube. Jag kanske bli live på YouTube sen. Är bara jag som får jättemånga tittare men inte alla många subs. Alla i YouTube kan ha här. Nej. Hur många har du fått subs? Ja. Jag har inte. Alla, nu är vi 16 killar! Nu kan vi köra riktigt kompost. Så vi ser lite en kombo. Alla är helt knappt tysta förutom mig. Och jag. Alltså vem kollar på Dinos live? Det är jag. Det är många. Det är fyra stycken med mig. Om man räknar bort mig, jag tittar också och kollar chatten. Så liksom. Det är fyra. Ja, man. Eller ställ av ljudet på kan vi köra det? Ja, okej. Men kan vi köra in i min mat? Min mat är jättestor. Nej. Okej. Dino, jag fixar en bra map till det. Jag fixar en bra map. Du kan väl bara se min map? Du kan väl se min map, Dino? Jag kommer få jätteont i huvudet om alla pratar samtidigt. Jag har redan ont i huvudet. Dino, får jag säga en sak? Ja, nu är det bara han som ska säga vad. Ja, vad är det? Vi kommer inte köra Dinos test nu. Men Dinos ska ha en 12 timmars stream så och om 3 timmar kan han säkert köra det om något eller något sånt. Jag kommer köra Dinos stream. Dino, eller vad heter det på YouTube? Sive, vad heter det? Dino, alla går in, vad heter det? Alla går in här, vad heter han? Den här då? Vart är du? Jag har inte kommit in än. Det här. Jag har inte kommit in här. Vart är du? Min mapp är inte här då. Okej. Alla står stilla, alla står stilla. Vänta mig, gå in i van Johan. Kolla på mig. Alla, ingen går in i van Johan. Ingen startar. Inga vapen. Alla går ut. Alla ställer sig i fred här. Vad gör? Elliot! Det är konstigt. Dino, tysta, kom till mig. Jag har byggt jättebra. Men jag har också byggt jättebra här. Alla är super tysta. Ja, men jag har byggt bättre än dig. Alla ställer sig i led. Ingen pickaxe här. Backa ledet. Jag har vapen till dem som förstör. Exakt. Hugga, sluta, jag skjuter dig. Jag kan inte röra mig, jag sitter fast. Gå fram. Jex, har en shotgun. Du går vidare. Jo men, jag var förstörd, då står jag här och vaktar. Okej, Linglof. Oj, jäklar vad han där killen är suttig. Linglof, sluta sig. Du går vidare. Gå fram, ni picka, shiny camera, annars skjuter jag dig. Ja, du går vidare. Oh my god, han kommer vinna. Han har vunnit, shiny camera, han har vunnit. Det där passar, det var så väl exakt där. Okej, du går vidare. Det passar exakt där på mitten där. Det där pipen passar, huvudet, det där pickaxen passar det där, du går vidare. Du går vidare. Jag är inne på en...
Okej, jag klarade den där stora pickaxen och så. Och det där passar, det där röda passar byxorna. Gula passar, det där backpacken där. Ja. Att gå vidare. Nej! Här var men vi måste få mer plats. Okej. Oh my god. Okej, du går vidare. Titta strängs kamera. Men det där skinnet med dynamo, det där skinnet med dynamo. Du skulle ha skaffat en backpack. Nej, hur? Ja, det här är ju bästa. Han är ingen backpack. Det hade inte han. Han är ingen backpack. Vad gör du? Okej. Oh, det där var asbra kombo. Ja, du går vidare. Vidare. Du sa att du kunde ha den där andra istället. Den är mycket bättre också. Åh, du går vidare. Vidare. Alltså, alla går ju vidare. Sätter du ju kär i dig, Nelke? Fan, du går vidare. Men det kanske... Åh, det är inte många kvar nu. Men ni får inte komma in i den här boxen. Den här boxen är bara för kungarna. Vänta. Så, han är jag kung. Jag är mot. Åh, det gick kung med mig. Så. Åh, du... Tänke! Jag håller väggen. De får inte komma in. Okej, det passar. Går vi vidare. Han håller väggen, han håller fram. Nej, du vågar inte komma in. Får jag bara se, den pärpägen passar inte. Du får inte komma in här. Dino, de dödar. Ut på den här, det var ju att fixas. Den här passar inte. Oh my god, du går absolut vidare. Det är en kvar i luften. Vem är det skjuter i luften? Jag kan döda han! Alla som gick vidare... Alla som gick vidare kom till mig! Alla som kom vidare kom till mig! Alla som gick vidare kom till mig! Jag kommer! Jag som först i ledet! Hallå, sluta trick så skjuter er! Gå ut! Sabba, akta! Ut där, jag skjuter er! Akta! Alla som gick vidare ska vara med. Är de alla med vidare? Det var bara typ hugget som inte gick med. Ja, han är ju bäst! Det är bara en fin i den tiden. Vi kommer köra fyra kombos. Fyra kan få shoutout. Besluta! Stopp. Groa! Så stilla! Den groa passar den där lilla saken så du går vidare. Förlåt. Det där groa backpacken passar till själva det här andra. Gula passar. Jag tycker det passar svinbra. Ja, du går vidare. Ej, kom. Det är snyggt, hur man? Ja, det är så svårt. Ja. Vem är det här som är på mig nu? Vem är det här? Vem är det här då? Texas. Dansa här ute här mellan. Du går absolut vidare. Tänk att det där var svinfult. Är det här Alex eller? Nej men det är inte kingboxen. Du går vidare. Vidare. Jag kommer kingboxen. Ja, du. Ja, förlåt. Nej, han dör du mig. Jag håller kampen. Du stod precis där att skicka efter mig. Det passar. Fan också. Ut med er. Okej, Puma's a king. Gå vidare. Puma's a king. Jeez, jag är vidare igen. Jag har bara 60 HP. Alltså. Du är ut med dig, Angelis blom. Den fötten, den vita fötten där. Vänta, gick han med vidare? Huvudet, så du går vidare. Jag är vidare. Skjut inte! Varför dödade du? Men hur är det? Han dödade dig! Den grova passade där. Passade till lite lilla Nej, eller jo, det är snyggt. Du går vidare. Varför får man inte dansa? Nästa runda är dansrunda. Dino, visst. Kolla. Dino, nästa runda är dansrunda. Jag lämnar. Dino, nästa runda är dansrunda. Och jag skjuter i Dino. Vem är med dig, Marauder? Jag fick ett här, Dino. Jag gömmer mig. Du går vidare. Jag måste. Bygg inte. Jag pickar akta dig. Jag pickar akta dig. Och sen kan du gå ut. Nej, men pickar!
Ja, du får göra det sen. Men Dino, Dino, nästa runda, för de som har gått vid, nej, Dino, sluta dräva inte sist, snälla. Jo, det var det visst. Kolla, kolla, det där är lite passande. Jo, det var skit, man kan inte ta så länge när sådär längre. Åh, det passar ut. Sluta, Bing! Dino, du är ju snälla! Alltså, du är snälla, du ska stöna. Besluta, fru! Men du är ju! Kom in! Jag tar inte! Jag är inte med snart! Jag är inte med snart! Dino, kom! Okej, förlåt Dino! Men du ska inte gå där inne! Jag har gått på mina vapen! Dino, jag har gått på mina vapen, okej? Varför går det där? Du är fine med den här! Han är måste bara skjuta! Kom igen! Alla sluta skjuta! Skjut inte! Skjut inte! Skjut inte! Skjut inte! Har Dino mutat mig? Nej, det har jag inte! Ja, Dino har mutat mig. Tack så mycket, Dino. Du går vidare. Sluta skjut! Sluta skjut! Dino, Dino mutar mig inte! Du går om. Jag har mutat inte sig. Du går vidare. Jag får ta fram på fingret. Sluta skjut! Hallå, sluta! Kom allihopa, kom! Någon dödar nästa mig. Dino, alla är tysta. Dino, alla är tysta. Jag ska säga något till Dino. Kan alla vara tysta? Jag kommer fram på sen. Jag kommer snart lämna och kicka några. Backa. Men jag har inte Dino. Det kommer ju vara asvård där. Smash mig eller kom. Smash mig eller kom. Vänta, jag kommer. Det blå passar inte tyvärr. Jag blir ändå hårdare nu. Tyvärr. Sluta nu, Krippe! Kan du gå vidare? I detta danser, ja. Vad gör ni? Det är ingen som hoppar på mig! Nej, ja, men du ser... Men han är för trång, jag kan inte komma in. Jag kan inte komma. Vidare. Men du, nu lyssna! Det är egentligen en dansrunda nu, man ska visa upp sin dans. Okej, kör upp din dans och göra dans idag. Kom till mig då. Alla! Vänta först! Alla som är här cirkeln här. Alla som är inne här cirkeln. Jag ska snacka med Ara. Men Dino, du gör fel. Kör med dansråda här. Men gör så här, Dino. Alla gör box i sån här box. Okej, alla gör sån här box. Okej. Alla kom till mig. Det här är min box. Och sen när du skjuter i luften, då ska vi dansa. En kille kan sitta här, en kille kan stå här. Stå en kille här, bra. Svenare! Vad gör du, Puma? Och jag ska ut i demo! Nej, du! Gå ut! Gå ut! Bara vad som heter på vallstid. Du måste kolla på alla. Men kan ni flytta ihop er? Kan jag se alla? Kan du flytta upp i er där? Hallå, en gäst! Du här, kom till mig, kom! Alla kan stå bredvid varandra. Alltså, du tar min box. Alltså, man ska stå bredvid varandra. Är det här bra edit för att spela på konsol? Ja. Men ställ dig här. Tycker du att jag borde gå vidare med det här? Jag åkte ut. Kom. Nej, jag ska kolla. Ställ dig här. Hallå, du lägger back. Fixa det där. Så bra. Så alla blir varandra. Snälla. Dino, du ska skjuta en gång i luften och då ska vi dansa. Hallå, du här. Kom. Ställ dig här. Dino, jag visste bättre. Du här, kom. Kom in. Här, kom. Jag kan se alla. Kom här, ställ dig här framme.
Dino, jag skickar fan en quest. Attack! Kung fu! Attack! Det är dansstopp nu! Nej Dino, det är inte alls! Det är dansfight! Vänta, dans! Nej men du ska skjuta en gång i luften och då ska vi dansa. Och då ska vi dö. Nej, vi får köra Simon Says. Ställ in varsin box. Nej, vi får köra Simon Says. Nej, alltså alla är tyst och så förklarar jag. Du där, hallå? Du kom Jag kan sluta flexa, det kommer bli sönder och döda. Jag kommer ta de som jag tycker om. Och de ställer sig i den här boxen här. Jag har samma. Du som dansar flott här, kom med. Är du okej på min friend joiner, eller min? Jag har samma. Åh, snälla. Du går vidare. Vi nu har jag vidare. Du går vidare. Ja, jag vidare. Nu går jag vidare. Eller Dino, nu går jag vidare. Du går vidare. Okej, killar, vi som är boxen, vi dansar och vi ska dansa på det. Du har fresh, du går vidare. Nej, jag tog fel dans. Alltså, nej! Nu går jag vidare. Hallå, Dino. Dino, nu går jag vidare. Nu går jag vidare. Fan, det är du stark är. Du går vidare. OMG, du bär ju av! Det är en som går vidare. Eller, det är en som går vidare. Dino! Svinda. Du har inte ens kollat på mappen. Du är tyvärr. Nej, nej. Du går vidare. Va? Men vad ta... Ta en IT-radsmelon. Du har dansat fler danser. Ha? Jag sa att du dansar en dans som du, okej. Snälla, gå vidare! Du dansar man, inte gå vidare. Men hallå, hej, killen! Dino, du tycker väl inte ens om Iconic-dansen? Du går vidare. Han älskar ju det! Gick Texas vidare? Dino, jag vidare! Han hade ens kollat på minen. Inte min heller. Åh, där! Åh, jäklar, jag missade det. Du går vidare. Jag har inte kunnat vara så. Vänta, Marshmello dansa. Det är en som ska dansa. Men ni, alla, kolla, kom. Det är en som ska dansa. Marshmello, kom. Ställ dig här och den andra ställer sig här. Okej, hur är det? Vänta, vi säger en sak nu. Du går vidare. Vänta, du går vidare. Gå vidare. Du är den här. Men ni får rusta. Skriv nummer 2. Okej. Okay. Marshmello. I min chatt. Dansa filmen. Ett eller två. Marshmello. Eller ställ er i boxen, ni tycker ställ är bra. Ställ i boxen som vi vill vinna. Marshmello, ställ i boxen. Ja, det är svårt. Vad ska han? Marshmello trodde att han gick vidare. Hur många kommer? Marshmello, ställ dig här. Alla som har gått vidare ställer sig i de här två boxarna. Nej, alltså vad gör du? Ställ dig i de här boxarna. Där ska du stå. Vänta, Marshmello, ställ dig här. Marshmello, så vad gör Marshmello? Skagge, var dödare Marshmello. Vänta. Han är den där killen där. Du ställer dig kvar. Alla andra ställer sig i de här två boxarna. Men ni har bara 24 HP, alltså.
Dino, ah, kan man gå vidare? Kan du döda mig och sen kommer jag tillbaka? Jag behöver några hoppar. Nu ska bara alla mina telefoner och våra dino som pratar. Akta på dig! Dino, kan du döda mig? Titta till mig! Jag behöver några hoppar, jag har bara 24. Alla mutar sina mycket och bara nu och framför. Kan man marshmallow ställa sig här? Nino, kan du döda mig? Jag har fått lite hoppiga. Marshmallow på! Jag behöver superhjälp. Jag har jättemånga. Kan alla tysta, alla tysta, alla tysta, alla tysta, alla tysta! Albin, kan du sluta bygga? Sluta bygga! Alla, stå stilla bara! Stå stilla, stå stilla! Stå stilla! Ja, Chopper, ställ dig här. Minion Marauder? Nej, nej, nej. Du, Gartup, ställ dig här. Eller ni kan ställa sig. Kan alla vara så stilla? Liksom, kan några... Mino, kan du döda mig? Jag fick lite HP. De två, ställ sig här. Dino. Tänk, sax, han, Alex, ställ sig här. Men jag skojar. Här är Gartup. Marshmallow, ställ dig här boxen. Alltså Dino, det är sånt jobbigt, så, alltså alla men, pratar. Nu får du gå till den som vill vinna. Så, gå till den som vill vinna. Jag tycker synd om marshmallow. Jag tycker synd om. Tyvärr, marshmallow, du lägger upp på morgonen. Nej, vänta! Hej, killa! Marshmallow, tyvärr. Räkna. Vänta, alla dansar gråtdansen, de som har den. Ja, alla dansar gråtdansen. Alla dansar gråtdansen. Hörni, marshmallow, kom, marshmallow. Hörni, kom upp på det här, marshmallow, kom. Hallå, jag och Skäggvar har gjort perfect timing på den här. Hey, marshmallow, kom, marshmallow. Här, kolla bakom dig. Kom här. Jag var bara lugna. Marshmallow, kom. Marshmallow, här. Raul. Vad fan? Jag vill inte ha skinn som dig. Alex, jag råkar Alex. Alex, Dino! Vad gör ni? Dino, Marshmallow, kom till mig, jag kan bygga upp den. Ska vi köra igen, hörni? Alla ställs i. Marshmallow, tyvärr, du är ute. Oj, förlåt! Jag hade gjort som alltså, låt dig. Alla, ställ sig i varsin box. Dino! Ja, men det är råkar. Ställ dig i varsin box. Jag väntar. Dino! Ställ dig i varsin box. Dino! Varsin box! Dino, jag kommer. Vad är det? Jag kommer, Dino, de sköt. Nej, de sköt. Jag hoppar. Ja, men... Ställ dig i varsin box. Ställ dig i varsin box. Nej, jag tror inte jag tog fel dans. Vänta, jag måste hitta den. Nej, vad fan! Du är en som går med, eller är det två som går... Eller en går ut, en går ut. Vidare. Nej, då är det två stycken. Ja, då! Vidare. Åh, vad fan, för jag ser inte dansa fel dans! Vidare. Så, vem som dödar? Hallå, du som dog, vidare. Vidare. Tjena Dino, ska vi gå på disco? Dino. Vidare. Hallå Dino. Vidare. Dino.
Asså, vem är det som skjuter? Raoul, sluta skjut! Asså, vem är det som skjuter? Det är Raoul 147. Han är inte borta! Det var superjobbigt. För typ alla. Det är kul att jag vill ha en lätt röjden. Alla far, alla far! Bort! Bort! Lilla bortunge! Dino! Alla ställer sig på... Dino! Dog du? Nej men sluta! Dog men... du? Okej, du är där. Dog. Alltså, nej, vänta på mig, vänta på mig! Det är varsin box! Hallå, hallå, du får vinkel och skita med den här nu. Hallå, Dino, jag dog, men jag har redan gått vidare. Ja, jag också. Ja, men han dödade mig, jag hade inte gått vidare. Jag, hade bara 20, jag har bara 24 HP för att han sköt mig. Okej, ni tre. Okej, du går vidare. Vem är det där? Jag heter Dan. Vem är det här? Vem är det här? Jag kom in alldeles nyss, jag vet inte vem. Okej, jag kan vänta. Du går vidare. Jarra. Ni tre, ställ er här. Åh, nu löfte en killa. Okej, ni får välja. Vänta. Vänta. Dino, du kan inte ta in för många. Du kan inte ta in för många. Det är en som ska gå. Det är en som ska förlora. Galtrup är bom. Alltså, jag fattar inte varför den där killen sköt mig, alltså. Galtrup är bom. Galtrup är bom. Galtrup är bom. Isa, kom. Isa, kom. Du är inte färdig än! Gå ut! Jag kommer! Jag kommer, vänta! Men vänta, Isa, kom! Isa, kom! Okej, du går vidare! Du går vidare! Varför dödar du mig? Är du dödar? Varför du inte lyssnar? Du är vidare! Okej, jag har... Förlåt, jag har din... Dino, kan du säga... Nej, du är vidare! Men jag tror att han hörde inte, Isa hörde inte. Nu får man shouta också. Vinnaren får... Ni andra har gått vidare. Ni andra kunde gå till mig. Dino, Ska vi börja om? Nej. Men hallå, det kan inte vara så här många. För att alla måste ha fuskat för att vi var jättemänska några. Men vi kommer inte göra om. Dino, vad ska man göra om man dör? Vi ska gå vidare. Det är det fyra stycken, bara fyra stycken som går vidare? Ja, det är det jag också. Kommer få en shout på er. Hallå, det är bara fyra här. Nej, men jag är med. Ser ni med en varsin box? Men hur sagt då? Spel på att du har tagit på. Alla som har kommit vidare, kom till dem. Men vad fan är det, Raoul? Alla som har kommit vidare ska gå till dig, eller? Ja. Okej. Där bort är du, Dino, då? Här är vi alla andra. Ja. Jaha, där. Dino, är det danshävlingen? Ja. Natt, det här var min dans. Jo, jag är inte perfekt bra dans. Det var min dans. Dino, vänta in mig. Vänta in oss, vänta in oss. Men det här var min dans. Okej. Ja, bra. Okej, varför dans ska man ta? Jag har ju ingen. Jag undrar om man ska ta den här. Men jag har inga bra danser. Vänta, den här är en rarely dansad alltså. Kolla på mig. Ja, tjena Gripper. Men jag skojar bara. Jag borde fan gå vidare med den här dansen. Titta. Jag håller på att träffa mig. Hur borde jag gå vidare med den här dansen? Jag håller på att döda mig. Ja, alla här. Men Raoul, kan du sluta döda? Kan ni hjälpa mig att bygga tak? Jag kan! Okej, bra. Okej. Dino. Vidare. Asså, kan man flytta? Går ut hit. De som går vidare. Asså, titta den där rum. Dino, kan du säga till folk att de ska vara tysta? Raoul. Alla boxarna, alla boxarna. De som har gått vidare får jag. Okej, då säger jag. Men vad gör du? Dino, jag hade gått vidare men du dödade mig. Dino, vi gör såhär, kan inte vi göra såhär, Dino? Att jag ska låtsas slå på en nankin, den bara Varsin box! Det här var min box, det här var min box. Hallå, Dino, jag var vidare. Jag säger varsin, det är ihop varandra, herregud. Era bästa danser. Var med nu? Okej, vänta. Men det finns ju olika, man ska ju ta olika danser.
Nej, gick inte mute åt dig? Nej, men du svarar ju aldrig. Kan du säga till dem att de ska vara tysta? Ja, men jag ser att... Jag bygger. Dansa på er, vissa dansar. Det är svinjobbigt. Du går vidare. Här kommer alla som är vidare. Men hallå, vad kör vi nu då? Okej, ni får välja det. Du kommer dit. Du där kommer dit. Vino, du får börja döda fler. Du måste börja döda många. Ni som gick vidare. Ni röstar, ni går in i samma box som den som vinner. Den som får mest. Du har gått vidare. Ja, men jag är i den boxen. Men vad gör du? Jag går dit. Gå till en box, ni ska vinna. I boxen. Jag bara en i min box. Tråkigt. Du är med. Okej, du... Du vann. Killen som är min box. Du är med. Jag fick kribbe, han som åkte ut. Hallå, nej, jag vet inte mig, jag är inte vidare. Alla som är vidare går hit. Nej, alla som är vidare som gick hit. Vino, varför dödade du mig? Jag hade ju gått vidare. Vem gick vidare? Kan du döda alla person? Alla går inte bort där inne, gå dit. Du dödade mig också, men jag hade gått vidare. Jag sa att vi skulle bli. Ja, men jag visste inte vilka det var. Gå dit. Så får du inte vara med. Alltså, det här är så jävla... Jag vet, men kan alla bara vara tysta? Liksom, det är inte svårt att vara tyst. Alla mutar sina mickar. Alla mutar sina mickar också. Bara du som får ha din mick. Här, kom ner. Vad spelar du ut? Jag vill kolla! Jag har inte en mix som står på sitta på ett headset, så jag kan inte muta dem. Nej, stanna kvar! Nu kör vi inte dansstopp, nu kör vi building fight. Nej, jag är fan bäst på building fight. Ställ er mot väggen. Jag bara frågar. Eller vänta, vad är det vi tänker köra ens? Okej, jag vill bara säga en sak. Det är en som kan vara med. Jag. Någon dödar mig. Okej, Aron ska knut med. Kibbe. Och det är en som håller på hela tiden. Okej. Jag ska välja. Vem vill se alla nummer? Okej. Skjuter det. Vem är det här då? Dör han bara. Jag får kolla. Nej. Okej. Du är nummer ett. Tänk på nummer ett. Nummer två. Nummer tre. Nummer fyra. Nummer fem. Ja, och sen sluta döda. Nummer åtta. Vänta, vad har du gjort något? Fyra, fem. Du som är nummer... Ställ dig på era nummer! Alltså, okay. Ni är inte snart med allvarligt. Men jag har inte gjort något, jag står still. Stå stilla! Vilket nummer är du? Du är nummer ett. Vänta på mig. Du är nummer två. Du är nummer tre. Du är nummer fyra. Du är nummer fem. Du är nummer sex. Du är nummer 7, du är nummer 8. Är jag lite var?
Vet ni vilken nummer ni har? Ja, men jag tar hans plats, jag kan ta hans plats, jag tar hans plats, jag tar hans plats. Vad gör du så här? Nej, men vi tog hans plats, jag tog hans plats. Du är nummer ett, du är nummer två, du är nummer tre. Men han var ute! Hörk, alla var tysta! Alla var tysta! Nu är det mickar, herregud. Du är nummer ett. Du är nummer två. Du är nummer tre. Du är nummer fyra. Du är nummer fem. Du är nummer sex. Du är nummer sju. Du är nummer åtta. Okej, jag ser siffran... Jag tar siffran fem. Femman kommer dit. Går dit. Skjut mig, skjut mig. Jag måste nog spamma. Trean går dit. Du går dit. Hallå, skjut mig, skjut mig, skjut mig. Ja, men jag måste nog spamma. Nummer tre går dit. Jag kommer, jag kommer, jag kommer. Det är inte jag som har tittat på det. Nummer 8 kommer hit. Jag kommer. Det är nog döda mig inte. Det är nog döda mig inte. Jag kan... Vad gör ni här? Jag kommer gå in och titta. Det är nog döda mig inte. Nej, men jag vill bara titta. Nummer 4 på dit. Nu är han som döda här. Det är nog döda mig inte. Men hallå, jag kommer tillbaka. Jag bara blir spåna bara. Jag lämnade. Ring och lyssna. Men jag lyssnar så. Då som vi gick vidare lämnar. Då som vi vidare lämnar. Dino. Lämna till dig. Vänta, vänta. Vänta, ska vi köra en kombo? Jag tänker inte köra, men de som inte lyssnar. Det är vanligt, jag orkar inte. Jag får ont i huvudet, ingen lyssnar. De som lämnar, de som är vidare. Dino, invita mig, jag lyssnar. Vad smäller inte vidare? Men ni adda mig, de gick vidare, adda mig. Vad gör du? Ni väntar, så jag kan adda dig. Adda mig. Är du någon, jag adda dig. Ja, men... Adda mig så ska jag lyfta. Men jag orkar inte. Hallå, men jag ser inte kameran. Jag tar emot min sängdes. Ja, min också, jag adda dig. Isak, jag är vidare, kan jag vara med snälla? Ja, men nej, inte just nu. Dino, ta emot min sändningsröst. Ja. Har du gjort det? Okej, då så vill du vara med. Jag undrar mig. Men det är för sent. Men Tor, det kommer att passa senare. Herregud. Kör in i kameran. Jag vill vara med. Okej, då så vill du vara med. Då så vill du vara med. Är det ingen som hör mig eller? Hallå eller? Hallå allihopa? Hallå? Hallå? Ja. Ge mig att du är privat nu så inga fler kommer in. Men jag lägger friendzone. Ja, friendzone. Kan alla vara tysta nu? Alla tysta, alla ställer sig. Kan alla ställa sig här? Ställa. Kan alla ställa sig här? Jag är på väg in, vänta. Det är någon... Marshmallow, du går härifrån, gå härifrån! Marshmallow ska inte vara med. Ja, han ska inte vara med. Jag är på väg in, så chilla. Frida, Sjönberg är inte... Eller, alla som inte ska vara med, ställ dig bara här på väggen här. Pekar det 07 ute? Vad är det? Nej, jag är med. Nej, jag är med. Jag är på väg in. Hörrni, vad gör ni?
Men vi kan Dino. Jag kan inte byta till party channel. Det går inte att joina dig. Men ni får left och joina mitt party. Det går inte att joina dig. Palmas, du... Men ni får lämna oss och joina igen mitt party. Jag måste lämna era creative och sen... Men Dino, har du tagit bort mig som vän eller? Nej, det har jag inte alls. Jag har dig som vän. Lämna. Alltså, jag kan gå... Alex, lämna oss och joina vår party. Lämna. Alla lämnar. De som inte kan byta till party, byta till party. Okej, bra. Blotton har inte med. Jag kan inte joina. Nej, jag kommer inte joina. Jag bara är här i lobbyn. För jag såg på liven de som gick. Oj, går du lämna? Alla måste nej, lämna. Det är din. Alla måste lämna för att jag tycker ready. Alla lämnar, ja, alla jag ska lämnar. Jag skulle bara ladda min hater. Nej, jag pannar inte lämna. Vi lämnar fram och tillbaka. Jo, men vad ska vi annars? Lämna de som inte ska... De som var med på får... det där... De som ska få köpa på YouTube. Jag bryr mig på bara 8 stycken kvar. Var det? Ja, det var det faktiskt. Va? Varför? Man har aldrig fått den där. Det är väl fler. Jag får ja, jag var inte med. Fyra kommer jag var inte med. Jag kommer göra en video idag. Dino, jag mutar alla förutom dig. Hallå, Dino. Jag har alla med bad. Nej. Jag var inte. Dino, jag kom in. Dino. Ix, jag har Shiny, han kommer ha också med. Bons var med, han var också med. Värnigen! Men vi väntar på det där. Alla går till Lobby, men vi ska inte checka med. Men då håller inte det som det är. Värnigen! Okej, det är Bons som var med. Ix, lämna! Jag har lämnat, jag är inne i party. Nej, det är Elias. Mamte. Alltså det nu ska jag lämna kreativ. Ja, vi jag är live på YouTube. Vi kommer köra. Jag kommer ge en shoutout. Tja. Alltså jag behöver lämna. Det nu ska vi bara köra. Jag måste köra 4 stycken. Nej, jag är live på YouTube. Jag ska ge en shoutout till folk. 4 stycken. Men du Dino. Ja. Alltså om vi kör bildfärdigt, då kommer det bli lite så här ojämnt om folk är bra och inte bra. Ja, vi kan gärna... Jag kör inte bildfärdigt då. Ja, bildfärdigt. Jo, Dino. Jo, men dela upp 2 stycken så kör man bildfärdigt, snälla. Ja, men då blir det ojämnt om man inte är bra fast man har YouTube. Så blir det så här ojämnt. Okej, vänta. Alltså, och hur spända. Jag lägger public. Vi väntar tills stora joinar bara. Kicka de som inte sköter sig. Vi skulle väl vara sträng. Vi har av. De som inte sköter sig. Nu skiter jag. Alla måste bli med repa på mig. Dino, kolla om de prenumererar eller inte. Jag ska göra, Palma ska göra det. Jag vet inte. Elis ska göra det, Shani, Kevin gör inte det. Man ska göra det. Jag har också stream, visste du det? Jag prenumererar. Jag ska bara kolla nu, för att jag, fast jag har 144 sub så... Allt är någonting. Jag kör själv. Nu kan vi inte bara köra 2 matcher och så skiter vi då. Nu jag kör själv snart, jag orkar inte. Men jag väntar. Chilla, jag har inget tålamod. Vänta hörni, vänta en minut till bara. Nu kör! Spelklaschar! Vad galet, Kevana! Nu kör!
Nu kör vi bara. Om vi är för många så blir det för kaos. Ja, mamma. Dino, jag vill inte spela med din plata så mycket. Nej, lämna inte. Jo, jag måste. Jag orkar inte. Okej, men då kommer inte igenom shoutout för... Nej, men du behöver inte ge mig det. Det är så jobbigt. Vi har bara 8 inne. Så... Ja, det räcker. Nej, vi är 7 inne. Vi kör bara. Vi kör bara 7 stycken. Jag får klicka nu. Det var han som lyfta. Men vi kör typ någon... Det vilka är det som är med här? Är det gillar du den här bänken? Vilka var med förut? Jag var med förut. Alltså jag hann typ, jag hann typ inte spela någonting. Det är två white var inte med. Dino, gillar du den här dansen ofta? Men alltså du kan inte fråga. Dino, kan du vara rätt? Nej, men alltså den här dansen, den är fett värd. Det är så skinnet i hela världen. Ni tjatar på att take it ready. Ja, men det är för att det tar 200 år. Shoutout till några av er. Ja. Okej, okay, Jalan, ni går in på min stream. Mm. Ja. Okej, Jalan, ni går in på min stream. Ja. Ja. Skriv ett i chatten om ni lyckas som inne på min stream. Jag heter Sanna. Dino, vad heter du på? Vad heter det? Ica? Dino, och Dino mellan sak Switch. Vad sa du? Dino mellan sak Switch på YouTube. Jag klarar nu 6 tittare på YouTube. Like och likea. Och prenumerera. Jag kommer likea och prenumerera. Så. Jag likea och prenumerera också, jag vet. Jag sätter också på notisklockan så jag blir... Hallå, tjena. Jag kommer likea mig i 12 timmars gym idag. Så ni börjar inte oroliga. Jag kommer likea mig minst 10 timmars gym. Vi väntar bara typ en minut till och så kör vi. Så då kommer jag kommer lägga 4 YouTube-konton och ja, då står vi inne.
Men kan inte vi köra alla de här fyra bara, inte flera? Så nej, nej, det är bara fyra. Till exempel om Måns vinner, och till exempel om Palmas vinner, och Elias Mountain vinner, eller Shiny, då kommer jag lägga alla de YouTube-kanaler i min beskrivning på min... Gå in och prenumerera på dem. Men kolla, vi gör så här. Två mot två, om vi alla kör en vän så kommer alla kunna... Men vi kör en vän, det är säkert folk som är dåliga på One vs One. Ja men det är jag, det... Ja, jag med. Det gör jag med. Jag är jätte... Ja men om alla är dåliga då... Det blir ju bra om alla är dåliga. Vi börjar om 20 sekunder, så kör vi. Okej, den här killen har faktiskt... Också. Nu var det en Gucci-in. Ha. Men... Inte Gucci, eller ha. Den heter Gucci, ha, eller typ något sånt. Ja, men skit i det. Skit som... Jag bara som tyckte att den här kombon inte var så jättebra som jag hade. Jäklar, jag vill spela med skit med många folk igen. Det är nog det, har gått 20 sekunder. Ja, vänta, bara 10 sekunder, så bara kolla om folk, jag kan invita folk. Nej men vi kör bara det här, invita en då. Vänta, va? Nej, Anders! Vänta, jag måste kolla så kort. Det är min istället. Greasy pants kan jag vänta, vänta. Fan, ni vajtar mig. Nej, vänta jag. Vänta, hörni. Invita era kompisar! Men... Jag är till publik så kommer alla göra mig. Det går snabbt! Hej, jag är för bra live. Det här räcker. Okej. Ja, det räcker. Alltså, ni har inget tålamod, allvarligt. Jo. Nej, det har ni inte. Vänta nu, så. Alltså, andra kommer ju jättemånga inte. Men typ, vad har Reddy? Vänta nu, så. Tyck bara på Reddy, tyck på jag. Hur många som är där? Tyck bara Reddy. Vad ska ni köra, vad ska ni köra? Det kommer komma en till. Vi kör kompo igen, eller någonting bara. Reddy. Ja, bra, nu kör vi. Så då, tyck Reddy. Du får säga att jag har alla tre av dem redo igen. Oh my god, Stefan är mesta gången. Har ni aldrig mest? Matten och kinka. Tre kunder då. One guys. Att du... Alla tycker att jag är redo och redo igen, för det kommer inte funka annars. Jo, nej. Tycker jag. Ja, nu vart det ju för att någon tryckte I'm ready. Men det är bara ready. Ingen tryck, ingen skitsamma, alla ska vara ready. Det är en som inte är ready. Det är en ready. Ja, det är en ready. Men Smite, hörni, det är ready. Någon som har någon kod på. Det är någon som har någon kod. Nej, inget kod. Nej, men det är bara party. Det är bara ready, vi ska köra kombo. Men vad fan om du ska läppa jobba? Svär inte, jag live på YouTube! Varför inte? Jag har lämnat. Jag svär en gång till kommer jag lämna, allvarligt. Jag kommer lämna det som i Sverige en gång till, jag lovar jag svär. Annars kan jag bara klicka det som svär. Ja, eller mig. Vad ska jag göra någonting? Vi ska köra kombo, sen ska vi köra med... Eller klicka den som svär. Vira kommer få en shoutout i min video. Vira personer. Ja men då hoppas jag att det kommer att sussa. Nej. Det var det.
Men då måste alla prenumerera och likea min kanal för att få shoutout. Nej, men hur vet man att de like eller streamar eller att de kommer subba? Alltså, det är bara två som tittar här. Ni måste likea och prenumerera för att få en shoutout. Men det är mina saker nu. Jag kommer inte köra den här världen. Alla kommer till mig. Hallå, jag fixar den där när jag kör. Stå inte där. Aha, han har valt något problem på sig. Vad fan? Bilen är med. Vad gick in? Ja, men ingen start. Ingen går in i den. Alla går in här. One versus one. Ingen startar, den startar tror jag. Det var en som gick in i ID. Det var en som gick in i ID. Ingen startar! Vänta, just det. Nu startar jag. Vänta. Brö. Ja. Det är jag som ska starta, herregud. Och så spånar luften. Ah, Ingen tar vapen! Inget av vapen! Droppa vapen! Jävlar! Men jag säger det, ingen lyssnar ju! Jo. Inget av vapen! Magnifors har vapen! Nej, man får inte alls ha vapen! Edwin, alltså! Ja, jag lämnar. Hej då, avvalet. Nej! Det är inget som lyssnar! Här, alla kommer till mig! Ingen lyssnar, jag kommer snart lämna. Jag går ut. Men lyssna! Alla kommer in hit. Alla som är ett led. Okej. Kör bara! Vapen! Vad gör du? Du kan få min blå pappa, jag har blå pappa! Jag ska bara gå ut! Du går vidare. Du går vidare.
Okej, ni andra kompisar. My face. Ut, hörni, ut. Ser ut kled. Nu kommer jag vara hårdare, du går inte ut. Sorry. Alltså, det där är bra kombo. Riktigt bra kombo. Väg roa, passar. Det är asbra kombo, eller gula passar till spas och den grova passar till det där magen. Den är upp på själva trean. Ska du boxa det? Tyvärr, jag blir hårdare. Vad ska du göra en kombo? Men måste vidare. Rain falls. Okej, ni fyra. Det här boxen. Alla har gått vidare. Du, ställ i den här boxen.
Vem är det som är försöker döda Halloween? Nej, du dör inte mig, jag bara kollar. Kom tillbaka. Jag vill kom hit och se det här. Jag lämnar hej då. Kom och bli hörni efter. Nej, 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 nej. Stopp. Jag har lämnat. Jag kör inte med dem. Jag dödade han. Tyvärr. Nej, jag dödade han. Nästa gång har bara de som du känner och vet. Och sen ja, men jag måste dra nu. Ja, jag innan bara. Och sen måste vi se. Vad var det? Ingen som lyssnar. Nej, vad gjorde jag då? Det var några som lyssnar. Han den där röd skinna, han suger bajs. Hallå du, Dino. Jag håller på att döda honom. Dino, du behöver inte ha så många. Jag dödade den här röda. Den här gula, eller hur skötte sig Pumas? Jag håller på att döda den röda skinnet. Ja, jag ska döda den också, vänta. Jag kommer vara en body card med. Jag kör med Jo, kan du se, jag kollar i chatten, men alltså. De som var här på skålgrön, de är ju fort. Ja, det är roligt. Jag orkar inte personen ska svara igen, alltså. Okej, ni två får vara med på skott. Det är till för honom. Det är bara vi två som var i final på combo. Puma får vara så här i papper. Får jag vara med? Får jag vara med? Jag tror. Puma ska, vi lovar Pumas. Pumas! Edvard och Jakobs. Hallå, kan vi inte gå in och kräva? Pumas! Hey, yes, yes! Du får vara med på skåd, Pumas. Yes, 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 yes! Och sen kommer jag köra creative med många folk. Vi kör två skåd. Jag kommer kanske köra custom games. Aj, det vann ju. Jävlar, vilken boss! Svär inte. Och just det. Fisk, vilken boss. Men jag tror du inte kommer bli bannad bara för svär. Nej, men jag vill inte folk svär ändå. Okej. Vi kör en skål, sen kör vi med folk och sen kör vi skål senare. Jag ska ändå ha en 12 timmar stream idag. Jag kommer ha 15 timmar stream. Jag kommer ha en zoom till cirka 11. Välkommen Kymen igen. Du vill prenumerera och likea Kymen om ni är nya. Prenumerera och likea Kymen. Vem är det som spelar du gitarr? Nej, det är ingen gitarr. Det är Kymen gitarr. Prenumerera och likea Kymen så är ni legend. Ni får vara med sen också. På efterhandskoden. Om ni prenumererar och likar Kymen. Nej, skriv Jag är gammal. Nej, jag är okay. Skriv utropstecken epic så kommer jag inte att skriva att han är ny. Eller. Skriv upptäckten. Nej, det gör jag inte. Vart var vi skova wailing? Vem som ökar som är ökat sönder? Kan inte vi köra två eller tre skåds? För det var skitjobbigt att köra kreativ. Vi ska köra... Ingen lyssnar på. Zoom Wars. Nej. Okej, vi kör Zoom Wars. Det är fyra som kommer få en shop dog. Vi ska vara 16 personer. Oh. Är 56 år gammal, wow. Men alltså då är ju som att det är som att vi kör bildfart. För då kommer ju alla bra som är dåliga.
Men inte dåliga, men inte lika bra. Alla är inte lika bra. Vi lägger public. Folk kan joina. Så vi kommer se att efter vår match kan vi köra Zone Wars. Fast fyra kommer få... fem kommer jag shouta åt till. Om man länkar fem. Sin jag kommer länka, YouTube, jag kommer länka alla. Chatten. Jag kommer länka allting i... Inte i chatten. Men kan du inte göra så här att åtta blir det? För att det blir hälften. Så alla får den istället. Nej, åtta. Det är för mycket. Fem kommer jag. Det är fem ronder på Zone Wars. Ja. Ja, så kan vara fem stycken vinna. Jag kommer förlora. Är det någon som vill ha en fisk? Nej, kanske om du campar och kör bra på alla fem ronder kan du vinna. Men alltså, om man vinner en gång, är det en av dem som vinner då? Ja, den som vinner första matchen kommer få en shoutout. Och den som vinner andra får också. Men om man vinner två stycken då? Då gillar det lite. Ja, men då har den redan vunnit på den. Då har den redan vunnit. Om man vinner två gånger... Men det gills inte. Då får man två shoutout. Nej, man får inte två shoutout. Men det går inte. Skoj. Men kolla, om jag vinner fem gånger, då kör vi ju en gång till, fyra gånger till och se om fyra. För det ska vara fem olika personer som kommer få shoutout, ja. Eller? Ja. Det är ju fem runder på en sån. Okej, kolla. En plats. Men tänk om en vinner samma. Hela tiden. Men det kommer inte vara ens. Det kan kanske vara jag. Två gånger. Kanske du. Vem sa kanske jag? En skar, en legendary skak, en legendary hunting, ha? Eller han kan du mena? Så mighty, jag vill en vän av dig. Jag kommer mjuta den. Adam heter... Hej pojkar, det är slurk. Pingis! Kan du ha privat tid? Har du en YouTube-kanal? Ja. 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 Du får vara med. Efter vår exoskådmatch får du vara med. Vi ska köka Zone Wars. De fem som vinner kommer få en shoutout på en video idag. Vill du vara med på det? Dina kompisar och så. Vad sa du? Invita dina kompisar. Dina kompisar. Ska vi invita? Ja, nu är det folk som vinner. Vänta. Ska jag invita? Nej, annars är det inte att jag invita. Invita många folk. Ja, svar igen, svar. Ja. Tjau. Jag får upp inviten. Vad är det som låter på klockan? Okej, ja. Hej, får jag vara med? Ja, du får vara med. Jag kommer göra en shoutout till dig. Om du vill på en Zone Wars. De fem som vinner på Zone Wars kommer få en shoutout på en video idag. Hur ska vi köra Zone Wars då? På Create. Går in i Create. Nej, vi gör bara en party så här, party Zone Wars. Nej, då möter vi med. Nej, du ska inte köpa. Nej, inte om vi är 16. Alla, vi ska hålla, när ska vi börja? Hörni, kolla på det här, jag kommer inte bli knockad. Vi måste köra en FFA-party. Men när ska vi börja? Efter vår match. Okej. Okej då. Kolla, jag kommer bygga upp fett mycket. Jag kommer inte dö. Nej, men du kommer slösa mat. Men jag hade inte mycket mat sen då. Allah akbar! Gillat hela skit. Att hela splittade såhär. Jag hittar två presenter den här matchen. Oh, någon har med den där skar. Alltså, adda mig bara. Adda mig på Snapchat, du ska.
Någon har legendary. Jag vill ha den. Jag vill inte ha den. Jag har den. Sen har jag en... Hugga, om du vill vara med. Eller som en legendary hemkommen. Hugga, okej, vi kommer köra Zonewars. De främst som vinner kommer få en shoutout i en video idag. Så om du vill vara med, kan du köra en av oss. Igår var det typ 70 stycken inne på min stream samtidigt. Hugga, om du vill vara med på det, får du bara join oss. Och för två dagar sedan var det typ 5 eller det var det typ 200 som var inne i princip samtidigt. Och därför till 1000 eller men hallå, Dino, måste man skriva in en kod? Nej, jag kommer inte kasta en kanske... Jag kanske kastar en gräns. Eller jag brukar kanske kasta en gräns. Du får vara med om du vill på det. Jag kommer ge en shoutout till dig om du vinner en ronda. Men ni vill se äkta Allah Akbar? Allah Akbar! Eller ska jag göra fler då? Vilken tid? Efter vårt game. Då kommer vi köra. Efter vårt game. Kan de klippa det? Vad gör? Okej. Jag skulle få låsa. Allah akbar. Alltså jag fucking hatar det alltså. För riktigt, kör som... Kör jag? Nej, inte du. Gucci, ha. Är det för riktigt seriöst? Nu fick jag tappa i all min syn. Ja, men var du tvungen då bara allfall? Ja! Det är ju ditt fel. Hallå, får man C4? Jo. Men han får man C4. Alltså, C4, hallå. Nej, Leon, vad är det? Har du en YouTube-kanal? Ja, det har jag. Ja, det har jag. Vill du inte ha någon? Du får vara med. Vi kommer köra Zoom Wars. De fem som vinner kommer få en shoutout till mig. Min kanal. Jag live på YouTube. Jag har 224 subs på YouTube. Jag har 11. Så liksom, om ni vill vara med på det är folk här ju. Nej, men det var en bot. Det var en bot där. De här är bottar. Men de har Det var en kille som kom och sköt mig samtidigt så jag fick lite AP. Nej, det är inte han. Det är bottar här. Nej, det är här också. De snipade mig därifrån. Så jag fick fett lite AP. Gud, var den där killen pushar. Alltså, vi är inte ens i cirkeln. Ska vi pusha mig? Vi kommer dö i stormen, jag bara en flopper. Men alltså du kunde väl öppna i floppen för jag har inga. Kör den här va, pusha den här va. Palmas, det ligger medkit och minis där. Jag markerade en bit. Hej Jorna, ni får se sig. Kan jag dra in till cirkeln? Ja, vi gör. Vilken in! 69. Eller behöver ni hjälp? Men skiter dem! Vi kan ta flygan in till cirkeln! Jävlar, var den där killen i try. Blackpink har han eller nåt. Cirkeln kommer. Ja, jag vet. Skulle gå... Hörrni, ta vattnet för att det går snabbt då. Du sätter vattnet och åker ett håll. Det finns en kusse här.
Jag knockade två stycken. Dra inte cirkeln, dra inte cirkeln. Ingen är som motat. Ena med kids. Nej! Åh, vitt. Alltså, pushar han mig, skojar du? Ta en skidigt, ta en skidigt. Nej, han kanske inte. Om du tar en reboot kan så kan vi ta... Jag kan inte, jag blir pushad. Ja, men om du försöker så kan vi byta han. Fan... Han suger. Vi är på något hur vi pushar folk. Då måste vi bara vänta på oss. Pusha det är rätt. Men vi tar dem när de kommer in här. Vi ställer oss här uppe vid droppet. Ska du? Åh jävlar, jag blev asrädd när droppet kom. Och den där, eller äpplig gummi på. Vad? Han är bussen. Nej. Hos mig. Ta. Aha. Ah. Jag har svärd. Hallå Twitch King, hallå. Hallå ni allihopa som gör den där. Hallå. Hallå. Vi dog. Vi skulle inte pusha. Men det var de som pushade oss. Ja. Nej men inte då. Hallå. De där i whisky. Ja, okej. Okay. Okej, jag går där rent till lobby. Jag var bara på toa. Ja, hallå. Ska vi spela så nu? Ja, vi ska bara göra massa folk. Jag kollar så här. Epic Epuma. Åh, jag fick en sak. Jag ska bara kicka något som jag känner. Men, kan ni inte köpa på det för fan? Nej, jag kommer bara invita som jag känner. Nej, men det är trash. Jag känner att jag kommer den första av alla. Vi kanske har 10, jag kommer lägga 10 cirka. Det tar en lång tid, men alltså. Hörrni, alla trycker det. Det kommer vara två stycken som inte kommer kunna få något. Jo, vi kommer lägga 10 YouTube-konton. 10 YouTube-konton, då är det 6 som inte kommer få något. Jag vet. Nej, nu blir det faktiskt lite orättvist faktiskt. Nej, vi gör så, okej. Okay. Jo, men det, vi kommer. Vi är så, snälla, bara så. Vi är så, aaaah! Vi är så. Okej, tjej. Nej, vi har 16 stycken kommer få det. Tjej, det blir bra.
Det kommer bara ta typ 5 timmar att hitta på vilka... Nej, kolla, vi gör såhär. Vi kör 15 stycken för att köra ut dem, då hämtar du inte. Nej, 7 stycken får jag. 10. Nej. Nej, 8 får du så blir det igen. Då blir hälften, hälften. Man måste prata för att få en shoutout på min YouTube-kanal. Mm. Jag pratar ju. Ja, men Twitch-king pratar inte. Eller Diggsten. Twitch-king, hallå? Ja. Kan du prata normalt? Vad? Jag är från Skåne. Jag pratar inte småligt. Jo, jag pratar så här. Okej, bra. Vill du vara med? Jag vet inte, för jag är ju sämst, så... Du får en shoutout på YouTube om du vill. Eller på Twitch. Men jag har redan 5000 subs. Eller vad är det, numeranter och sånt. Hur många subs har du på YouTube? 5000. Sure. Ja. Visa mig. Vad heter du på YouTube då? Kaoyutisig är tjockis. The fuck? Gattapai! Okej, se det med små... långsamt då. C-O-W. C-O-W, ja. Y-T. Ja, Y-T, ja. Mellanslag. Ja, sen. R. Ja, sen. Mellanslag. Okej. Okay. Tjockis. Squidgriddy. Eller jag har någon som blackmail på bakgrund eller? Nej, det var en cool bakgrund, eller hur? Nej. Kom ni i Discord. Hörru. Du börjar ingen nytt game, va? William, kan du snälla leva? Snälla, det är fett jobbigt. Nej, du. Jo. Är jag? Nej, du är jättejobbig, William. Varför jonglar du mig hela tiden? Jag kanske vill köra med dig. Ja, men, herregud. Kör med 10 bara. Men, kolla, nu jonglar Aslan också. Så. Aslan och så fick han upp. I vad som görs, jag kommer vara det som jag känner. Jag måste dra. Får jag inte vara med? Du inte bara se som var på Creed. Ja, vi ska göra det. Kolla, min huvud kommer komma in säkert. Bara, varför kickar ni mig? Nej, alltså jag hittar inte ditt namn. Det kommer inte upp någon Black Knight. Jag kickar. Varför då? Jag vill det. Jag åker till Burma. Han hade ju 5000 prenumeranter. Någon loff? Mm-hmm. Vill du vara med? Jag kommer att shouta till dig om du vinner en Star Wars. Vi kommer köra 7 stycken. 7 stycken kommer få en shouta. En vadå? Shouta på YouTube. Ja, nej, men jag har ingen YouTube-kanal. Nej, men vad men du snälla, gör till public så alla gånger bara. Ringloft, du har visst en YouTube-kanal. Nej. Jo. Nej. Du vet, du som heter E-L-L-E-09. Wow, har lämnat. Slapp. Eller att du heter precis som min kompis som en som miljonär. Hey, Dino, vad är det här för någonting? Vi ska köra Solvars. Vi har en YouTube-kanal. Ha? Nej, men du får ta min Twitch istället, David. Ja, Twitch, okej.
Okej, okej, okej. Nu har jag en Twitch. Du lägger din Twitch i min. Ja, jag sitter på stream. Är det bara jag som brukar känna Cytrus? Sure. Cytrus, ah, oh, sure. Skulle du kreativ eller Soul Wars? Jag vill inte ha en sån. Vill du ha? Nej. Alex, vill du köra? Vi ska köra Soul Wars. Vi kör kreativ, inte Party FF. Vi ska köra, det är Soul Wars vi ska köra. Men inte, alltså vi kör kreativ. Inte för Party FF. Vi ska köra Soul Wars, vad ska vi annars göra? Ja, men inte Party FF. Kan vi inte köra i något ställe i folk med kreativ? Herregud! Alla trycker vägen. Alla trycker vägen bara. Jag är redo. För jag orkar inte att det är så många som kommer komma in. För då kommer alla spröja en person. Du nog, alla kommer spröja dig. Vi måste köra på FFA. Vi kan köra så, vi kan köra creative. Varför inte? För att creative, det kan man vara typ 12 personer. Nej, man kan vara skitmånga på en som jag har. Jo, men det kommer ju in random person. Det kommer vara in random. Jo, om vi är 6 personer. Så är vi, då kan vi köra. Men nu kommer vi komma in med andra. Nej, det kommer inte, för du satt på Don't Feel. Just det. Kan vi bara köra? Jag kan ju vara Sandviken lite. Men chillat, jag har ingen tålamod, herregud. Den som får mig att skriva jag i kommentarerna för internet. Det är inte vad är det där? Jag kommer att prata i Discord. Sen kommer jag prata i Discord, har varit. Vad heter du i din... Har du någon Discord satt ut? Ja, jag kan inte. Dino 320! Stäng av det där ljudet! Så chilla! Vi är inte redan död! Jag är inte redan död! Vill ni få alla en shoutout eller inte? Jag vill det, jag vill inte det. Jag vill inte det. Jag vill inte. Om man inte vill ha så är det bara att leva då. Okej, de som inte vill ha shoutout lämnar. Som inte vill ha shoutout. Varför? Så okej, okay, bra. Alltså... Ingen annan vill ha shoutout. Så. Men, då kan man lyssna. Ja. Ja, bra, du är här också. Jag måste lämna för att jag vill inte ha en shoutout. Men lämna då. Hej då Elias. Ska vi köra Zoom? Det är bara vi som kan få en shoutout då. Ja. Tyck ready då. Hur många ska kunna få en shoutout? Kommer det vara 4 eller 8 eller? Sju stycken. Jaha. Ja okej. Vi är typ 7 minuter. Nej, vi är 10. Ja, ah, 3 kommer inte få. 3 plus 3 plus 4, vad är det? Gissa. 5! 3 plus 3! 3 plus 3 plus 4 plus 4 plus 10. Ja, och 7 plus 10! Nej, det är 11! Vi kör inte Search Universe! Nej, det är fan 10! Dino, kan vi köra? Nej, det är inte! Jo, nej, men... Du kör Enigmas, jag kan fixa. Enigma... Dombiller. Men det var tyst, han pratar. Sju kommer få en shoutout, 7 stycken. Okej. Men alltså... What the... Men håll till sin... Ingen svär! För mig, ingen svär! För jag är lag, jag vet inte hur de ska svära, jag tycker inte om det. Kan alla bara vara knäpp tysta? Okej, jag kommer vara tyst. Dino, hur många är det som kollar på din stream? Jag vet inte. Nej. 50 stycken kollar på mig. Nej, alltså, jag bara, det är bara det går sådär. Det går sådär alltså. Go back to hub. Gå in. Alla vi kan nog köra 12 timmar stream idag, men sen liksom... Vad är det här? Vi känner att vi skriver. Ingen startar. Jag startar. Ingen startar. Ingen startar.
Så nu kan vi starta. Nej, ingen starta, låt den starta själv. Alltså, åh. Men vi då kommer vi bara klicka på starta hela tiden. Ja, det är jag som startar med. Okay. Men vi var ändå 10 stycken i kyl. Man kan köpa vapen inte här också. Mm. Någon glitchar ut sig. Nej, man kan inte. Man kan inte. Nej. Jag är också med på det här. Va? Du kan du inte. Jag kommer bara kampa. Eller nej. Nej. Eller, jo, jag måste vara med. Jag vill också köra. Ah, jag visste att du var där. Ett tips till er. Alltså, det är inte campa typ. Nej, men kör man. Shitstormen kommer, vad gör jag? Jag kan aldrig minera ju nu. Ska vi köra 5 runder eller vadå? Nej, vi ska köra 7 runder bara. Länka allting i beskrivningen. Så. Varför är det såna här grejer som flyger? Det är vad man bara kan få gratis slut då. Wow! Nej, så ramlade jag ner där. Yes! Han gick på honom på... Nej, jag kan inte ha... Aj, så boxar du min loot! Hörni, jag till privat så ingen kan komma in. Ja, jag har privat. Ja, bra. Fyre. Shit, jag vet nog jag kommer dö. Vill du vara med och kasta dig sen? Nej. Vadå? Oh shit! Vill du vara med och kasta dig sen så kanske du får med subs också. Jag vet. Jag får 50 subs för varje in i live. Nej, då. Men alltså nya kompisar som jag brukar ha när kör med när jag är... Kan hon så kasta. Då kan du få vara med, okej? Okay? Nej, jag kommer dö! Nej! Oh my god, jag har 50... Ja, jag dog. Jag kan ge 12 till med också. Jag hade 1 HP. Jag ska ge 15 också. Jag live kör mot i huvud. 2 timmar. Nu. Den som vinner nu kommer få en shoutout. Iva, oh, nice. Okej, okay, jag har inte vunnit så jag fick det. Alltså, jag kommer att få vara med. Men min epic funkar inte nu, jag har inte fixat den igen. Eller, men jag... Dino, men alltså... Jag måste stå på platsen. Men jag ska vara med. Den som vinner nu kommer få en shoutout. Men tänk om man vinner flera gånger då, då får man ju flera shoutouts. Ja, men då ja, då gills den inte. Okej. Nej! Fan! Sluta. Bra spelat. Men tänk om det är 3 personer som är fett dåliga. Vem har de hela tiden? Pingis! Nej, det är snä! Och vad är det? Kan prata? Hassan kan prata. Nej! Han har inget konto! Youtube. Jo, jag kan prata. Har du en Youtube-kanal? Nej, så min gills inte. Okay. Kan vi shoutout? Nej, men så det kan vi inte göra. Men fan alltså. Det som vinner nu, de som har en YouTube-kanal som får shoutout. Eller en Twitch-kanal. Ja, jag streamar på Twitch nu. Nice. Oh, cracked! Vad är det? Vem står på mig? Va? Aj, vad tur du har! Alltså, jag skulle ju säkert vinna, jag crackade en snubbe på ett år. Jag har nog ingen skor. Men alltså, varför dödade du mig för det fett jobbigt? Ni har säkert kört... Alltså, Lino, du får inte vara med, alltså!
Vem är den elfen? Jag måste vara med. Vem är elf? Vem är min till elf? Nej men alltså det kommer lite konstigt om du är live. Jag vill köra också. Eskshugge. Jag vill också köra. Men då får du inte gå på mig stilla. Nej, jag har ramlat. Han får säga, om Dino vinner får han shoutout i sig själv. Jaha, jag ser själv en shoutout. Annars kan vi säga att han inte... Nej, det finns inte om han vinner, okej? Okay? Varför inte jag shoutout till sig? Min du snubben, du dricker, ta en fisk. Det här är Aura Skinner. Han har ingen YouTube-kanal, men han vill... Om han vinner nu, så vi kommer köra på fler ronder. Vi kommer på då? Vi kommer köra fler ronder, för här Aura Skinner har ingen YouTube-kanal. Man får inte skjuta ner. Han får köra. Alltså, du måste få visst skjuta ner. Varför får vi inte skjuta ner? Äter fisk! Vad gör min till snubben? Bra. Harry, jag kommer typ hjälpa dig så jag späckar. Så ni bara vet. Dino! Dino! Släpp! Dino! Ta dem alla! Kan ni köra till Dino 6? Dino! Dino! Kan vi köra custom games? Ja, vi kanske custom games för snart, för det är bäst i du vet sen att ha. Christian, du... Ja, det är inte bra! Vi kör snart, jag ska bara Slim. Köra det här ska så kan jag köra... Jag brinner en gång. Men du, custom games! Det är någon som Puma känner. Eller du ska adda mig, det här är mitt namn. Du den här... Eller nej, det är inte alls mitt namn. Du får bara skriva vad du heter. Ska jag adda dig. Om det är du som kollar det. Yes, let's go fucking go, I mean. Tjus! Okej, du kommer få en chans då. Jag heter Marianne Knutsson på YouTube. Jag vet inte vad det är. Du kommer få en shoutout. Ja. Nice. Att jag har pistol som SMG, det är ju bra. Alltså, jag måste skriva upp vilka... Ej, den här snubben. Tack gode gud att jag... Tack gode gud för jag vann. Ej, det är min. Oh shit, jag kommer inte vinna. Varför kan jag inte... Ej, titta. Ah, nu kan jag komma där, Alltså, vad håller jag på med? Jag är inte... Shit, där är han. Oh, taggad. Ah, du boxar min kill. Det där var inte snäll. Så kommer någon snubbar. Jag kommer dö! Det finns sex platser kvar! Ja men just det, vi är ju inte så många inne. Vi är ju bara fem inne typ. Jag vet. Shit. Så fick jag dess bygge. Vilket bullshit-spel här är alltså. Men ni vet inte är inne. Det är nio som jag kan få. Oh my god. Nej, sju kan få. Ja men alltså kolla, det är nio stycken som kan få för att det finns ju några som... Nu finns det bara åtta platser kvar. Eller nej, åtta som kan få för att det var fanns ju... Nej, det är sju kvar som kan få. Nej. Kolla, för att det finns ju folk som inte har gjort en kanal. Men det finns ju folk som inte har gjort en kanal, vet du. Men, ja... Då var det ju sjukt från början så kunde folk shouta. Det är Twitch också, Twitch-kanal. Ja, Twitch eller YouTube. Twitch eller YouTube?
John, det blir ändå sjukt för att du kan inte få en egen shoutout och den där och vet han. Ja, men jag kan inte få någon shoutout. Det är 6 stycken som kan få. Jag är inte med av dem. Eller faktiskt. Han har faktiskt rätt. Alla kommer få en varsin. Det blir ju. Nej, men några ska inte få. Vi kör bara 7 stycken. Ja, men kolla, tänk så här. Vad är det inne? Den där killen som vann första, han kunde inte få en. Nej. Och du kan inte heller få en, då blir det ju en 8 kvar. Det finns 6 platser. Ja, vi kör. Ja, det var 6 platser. Då är det 2 stycken. Jag vet inte att alla ska få en shoutout. Det är tråkigt. Jag kan inte heller få. Ja, men då blir det, kolla, då blir det ju så. Då blir det 7 stycken. Då blir det, kolla, alla får en. Inte en till. Tino, visste du det kommer vara 2 stycken som inte de inte kan få ju. 2 stycken har inte ut på kanal. Dino kan kanal. Okej. Här kommer första shoutout, man tycker kommer första shoutout. Alltså jag kommer göra samma video allihopa. Alltså jag kommer ju lätt. Sen ska du länka i beskrivningen. Jag vet. Let's go baby. Nu ska vi bara ta 2 bandage på sukor för den här. Nej, jag råkar ta upp en bandage. Ah, bolan. I broke up my ex-girl! He's an armor! Jag körde jättekampigt här. Okej, det är jättemt, tack. Ja, jag kommer bara campa nu alltså. Kom igen! Jag ska låta dig vara din. Ingen får röra mig. Men sluta! Det finns 5 platser kvar. Oh, jag fick bästa spånen. Så fan vad hårt den spelade. Utaaa! Okej, Dino är nära mig här. Jag måste liva min vän. Jag livar, jag kommer snart. Dino, we can talk about this. Harra, du får inte titta ner mig. Alltså nu pushar den som vann förra omgången. Jag tog den som fått där med 24 HP. Ja, jag kommer att dö. Jag med! Nej! No, shit! Nej, shit! Asså! Nej, jag kommer dö. Du kan alltid överleva! Vad är det här? Jag har fett tur, hörni, jag har fett tur. Vad taggar jag 2 stycken samtidigt? Nej, alltså, jag har aldrig fått shoutout. Men chill, det är 5 ska få stycken. 5 stycken. Ja, men jag vinner inte sen du. Va? Ja, det står att jag inte har någon ammo! Fast jag har ammo. Nej! Och som har vunnit borde jag kan inte få med, tycker jag. De är de som är så pros, de får vinna. Så vinner de jag. Så snälla, kan du låta mig? Jag behöver subs alltså. Vad gör du? Jag behöver typ 20 subs till på TikTok så kommer jag kunna få. Men Stina, hur många är det som brukar kolla på din streamens? Eller såhär, men det är många, om folk prenumererar, alltså många hela tiden. Så kanske jag får mer. Kolla, jag får 50 presubs på nästan varje stream som är typ 10 timmar eller någonting. Men inte 10 timmar, typ 1 timme har jag fått typ 10 subs, så. På 10 timmar får jag typ 1000 visningar. Ingen mats. Vem vann? Nej, han hade ju YouTube-kanal. Vem vann? Du kan se. Nej, han hade ju YouTube-kanal. Men får jag bara säga en sak, vem vann? Jag vann. Den här. Vem vann? Säg vad heter han? Vad heter han? Du kan kolla sig ner. Men vem vann? Jag kan inte säga namnet. Han som heter Game i slutet. Jaha. Okej, du kommer få en shoutout. Då har vi 3 stycken. Han har inget. Han har igen. Nej, okej.
Jag är död! Oh, men okej, men det är visst fem plats kvar. Ah, vad är det? Yes. Åh, vi är sämst alltså. Vad vi kunde göra bra. Upp. Nej, jag dör hela tiden, alltså. Åh, riktigt så. Nej, så kom den där, alltså. Wow. Vilka har kommit från kämpet? Gina, vad heter du ens på ju? Matti och Ermin. De två, det är fem plats kvar. Gina, du streamar väl nu? Ja, det kommer jag 12 timmar stream. Vad heter du? Jag gick inte hit till dig. Min Dino med någon slags skitskort. Eller kan du skriva på den här vatten? Jag vann igen. Nej! Snälla, varför jag kommer inte med till Dino? Snälla, varför lät du inte med Dino? Det finns fem platser kvar. Vad spelar bättre? Det är väl det. Ja, men då kommer det. Fem platser kvar, ja. Vadå follow för follow? Alla som har vunnit och fått en shoutout redan, de borde inte vara med. Är det två gånger? Ja, eller hur? Okej. Kan du, de som fått en shoutout, kan ni bara hoppa ner och få dem och känna? Okej, jag hoppar. Nej, de får stå stilla. Vänta, jag vill ska inte få hoppa. Eller bara bygga upp och hoppa på ner. Okej, jag har redan vunnit. Hallå, du med som här, du har väl Mamma, du ska på nu och få dem ett. Oh, you big guy. Okej, bra. Är den här? Han tog med däver sig mig, hacker. Jag ska landa på något sådant. Jag kommer dö, jag har ett hopp. Åh! Där är någon. Jag ska titta här uppe. Jag kommer ner till någon. Varsågod, här får du gratis loot. Bok! Han kommer bli mig, har redan vunnit ju! Vem? Inte honom! Det var där igen, den där... Nej, jag har inte vunnit! Jag har inte vunnit! Men han har ju... Han har visst vunnit! Nej, jag har inte vunnit. Vem har inte vunnit? Men jag tänkte att Dino, du har också vunnit. Vem har inte vunnit? Pingis. Säg ditt namn. Filip Pingis, jag har inte vunnit. Nej, du har inte vunnit. Men kolla. Dino, det blir också lite konstigt om du är med och dödar folk. Jag ger dig någon gratis. Jag hoppade och tog självmord. Vänta, hur många är det kvar? Precis. Hallå, vilken aura är det som har vunnit? Jag hoppar ner och får en chans. Det som har vunnit är den med SIF. Killen, ja, men ska jag hoppa då? Auran. Ta. Du har ju vunnit. Jag vann. Pingis kommer få en shoutout. Alla som har vunnit kan gå till hubben. Nej. Eller så dödar de sig själv. Vi bygger upp en fin och landar på jag någon. Jag kommer inte skjuta någon, men jag kommer om någon okay. Skjuter på mig ska jag bara... Skjut inte ner då, landa på någon. Det finns, det finns fyra platser kvar. Oh shit, alla som har vunnit, de som har vunnit. Landa på någon. Okej, de som har vunnit, de som har vunnit kommer få en shoutout och får ni att få dem nu på detta. Plus jag kommer att få damage. Okej, Dino, jag kommer, jag ska ta din loot nu, Dino, jag tar din loot, jag baxar din loot, Dino. Vart är den? Jag måste. Det känns som alla har skjutit mig. Vart är de? Jag baxar din loot, Dino, yay! Jag baxar din slut, okej, nu ska jag kampanja. Vart är den?
Är du lugn? Okej, där borta är en. Shit, det var fett kort på tid. Jag måste kanske komma här då. Jag typ är max. Det var så tufft. Finis. Vänta, jag landar på den personen här. Nej. Aha, yay. Nej, alltså jag skulle tagga till luften, då hade jag fått... Jag hörde. Det kommer så att bli så, jag vill bara... Eller, jag är inte på något där, då... Men alltså, varför då? Alltså, på riktigt? Har de som vunnit livet? Nej, men det blir ju vad de får damage. Nej, stackars menar jag. Vi bygger upp och hoppar ner på någon. Ja, det var tre personer som hoppar ner på mig. Men vilka har inte en YouTube-kanal? Nej, det är två stycken. Men vilka har inte en YouTube-kanal? Hallå? Det är två stycken som inte har en YouTube-kanal här. Jag har en YouTube-kanal. Jag har en YouTube-kanal. Jag har Twitch, fast jag har YouTube också, men jag har Twitch. Jag har Twitch också, men jag använder bara Twitch. Så det är två stycken som inte... Så har vi fyra platser kvar? Ja. Och hur många har vunnit? Det är... Jag ska kolla. Det är det ni? Och det är... Hur kunde jag förlora? Hur missade du alla mina skott? Och jag vill ha Twitch! Det är min Mounty och Pingis och Hugge. Ja. Och sen finns det tre platser kvar. Okej, hörni, är någon som vill ha min loot? Kom till mig om du vill ha min loot. Jag svimmar. Är bara bygga upp din skin och landa på någon. Okej, jag bygger upp din skin. Jag kommer också bygga mig så långt upp så att jag kan få mitt loot. Hörni, vet jag har bongan. Jag ska se långt ner. Jag kommer bara. Okej, den här snubben, han kommer dö. Ey du, jag bygger här så du kan landa här så kan du ta min loot. Eller jag kommer bygga lite plattform, jag kommer ta mitt loot här. Du som är över mig här, du hoppar ner på mig. Om det är någon som vill här, jag hoppar ner. Jag skjuter med Oscar. Okej, okay, jag hoppar ner, woho! Du missar, okej, okay, jag kommer här upp till dig. Jag hoppar här. Det, vi är slut här. Här är loot. Jag måste hitta loot. Nu du kan ta allt loot. Jinne, jag dödar dig! Ska. Så nu kommer jag få damage. Här. Jag kommer... BOOM! Jag kommer fan aldrig kunna ta det. Tjena! Jag fick killen för Tino! Hallå, jag är så dålig! Nej, det är du inte alls. Jag var svar den här luten. Är du... Vad? Har inte du vunnit? Jag trodde han hade vunnit. Shit, jag kommer dö. Jag hoppar ner! Jag svar den här fisken. Min fisk. Ja, jag tog din fisk, Dino. Den var supergod. Tack för att jag fick den. Akta, hej nu! Och hela hjärtat. Alla har varit uppsteg. Oh, wow! Han är nog inte med. Du måste klia mig! Har du avslutat streamen? Nej. Det är så låter som att du lämnar personen i stället. Jag kommer dö så hårt. Det var. Nej, stopp! Vi är inte svar så att jag är nej, två är så viktiga. Nej! Yes! Låg är sämst, nej. Jag glömde att plocka det och vart låg. Hur många platser finns det? Vi bygger upp oss och dansar tillsammans. Det finns nu... Hörni, vi bygger upp oss och dansar tillsammans. Jag svär, jag var på gruppen där Pumas. Ja. Vi var också hos dem Max så vi kan komma längre. Okej, vi går så hittar upp i bakkant. Om det är någon som har slutat med sig. Tjena, Felix! Det finns två platser kvar. Jag får bara bygga så här då. Shit, vilka är det som inte har fått då? Jag fick en rakt upp. Hur många är det kvar än?
Jag håller på med graffen. Du som bygger med metall, hoppa ner här, hoppa ner till mig, hoppa ner till mig. Jag bygger med trä under det här. Så, hoppa ner. Men där ska jag komma av. Jag har under mig. Nej, vi bygger så att man tappar allt loot går bort. Eller all mat kommer bort. Dino, för jag och jag innan min värld bara bygga runt. Jag orkar inte. Det är någon där. Inte det här. Är det jag? Det är fyra som har vunnit. Kom. Det här ska vi köra här som bygger här. Du som bygger här. Kan vi inte köra lite gym? Kom, jag kommer för dig. Kom. Alltså, ni bygger fett högt upp. Jag ska hoppa ner. Jag ska hoppa ner rakt på honom. Så den får rakt upp. Jag måste bara hitta en först. Vi bygger lite här uppe, kolla. Vi bygger här och sen hoppar vi ut. Hörrni, jag skriver mycket med! Ja, men vi ska hoppa ner, Vi ska få slut på vårt Max. Är det Max? Åh, det är Max High. Vänta, om alla ni där uppe ska hoppa ner, då har jag vunnit. Hörrni, jag skriver mycket med. Hoppa ner, hörrni. Jag har vunnit! Alla skar! Jag rockar, jag rockar. Kolla, bugga. Jag rockade. Tänk om ni nu ska upp på mig. Det är 189 meter. Hoppa bara ner, hugger jag. Hoppa ner, hörni! Ta mig och skoppa om ni har sniper. Jag har så jävla nära form. Hoppa ner! Inte hoppa ner. Jag hade skoppat dem. Hoppa ner, Aura Skiru. Hoppa ner, hugger. De som inte lyssnar. Kicka. Vem vinner? Jag vann! Let's go! Det finns en plats kvar nu. Okej, jag dör. Hur många är det kvar? Vilka är kvar än? Vilka har inte vunnit? Det är bara han. Ja, det är bara du. Det är alla borta. Du måste vinna nu. Men alltså, det var det jag sa. Jag sa att det var en som alla skulle få en shout out, så jag kunde. Ja. Alla får köra. Ja, nu får alla köra. Jaha, va? Ja, får man döda? Men, okej, då får vi kämpa. Hallå? Dino, varför är min sens fett hög? Dino, hallå? Varför känns min sens? Dino. Vad händer? Oh, shit, va? Dino, får man döda varandra? Ja. Oh, hell yeah. Oh. Ja, men hörni, vi... Oh my god. Det är liksom nej, så skrivet... Dino, måste man prenumerera på, annars har man inget riktigt liv. Eller man har det, men då har man ett bättre liv. Dino, vad heter du på YouTube? Dino Mellanslag Switch. Jag har live på YouTube. Dino Mellanslag Switch. Vadå? Switch vadå? Dino, kolla, det här är content. Gå in bara på Fortnite Live svenska. Jag tog en skada. Subgame. Heter det så? Fortnite Live svenska subgame. Ja, pusha 230 subs, ja. Men det är 5 stycken inne på min stream. Let's go. Dino, efter det här vill du köra duos. Och sen kanske vi kan köra castingens. Alla, ni kan liva, ja. Då vill jag köra. Så kan du veta det på mer subs nu också. Jag behöver också dig. Du kanske når, jag ska försöka nå 60 subs idag. Om det är 160 subs, så jag har 145 nu. Vad stod det? Alla, du kan bli på jag. Ett tobe. Subgame. Jag kommer aldrig få chans. Nu chilla lite, Mike, Dino, vad hette den nu igen? Vad hette det? Dino, mellanslag. Nej, men Fortnite Live svenska, vadå? Fortnite Live svenska subgames pushar 230 subs. Ja, Dino, nu ska jag stänga av, hejdå. Nej, Rugge. Ska vi köra en tid? Jag kommer aldrig kunna vinna, jag är så jävla dålig. Vem är det som inte kan vinna? Jag vill ha en shoutout. Vem? Ja, jag har inte fått någon. Tycker fan synd om dig. Varför lämna alla? Man ska dra. För att de inte fick en shoutout. Nej, Hugge skulle lämna. Jag mjuter. Dino, jag mjuter alla förutom det, för jag vill ha fokus. Alltså, på riktigt, jag kommer aldrig få det. Okej, Dino, jag kunde inte hitta dig med någon. Men ni får någon lösning, ja.
Eller det... Jag... Men kolla mitt FB-knamn! Kan du köra lite snäll? Ja, som vanligt. Heter du samma sak som det heter? Ja, det satt på det. Bam, big brain. Åh, så dålig jag. Vänta, heter det samma sak som det heter på Epic? Ja! Din och mellan sak Twitch. Åh, nej! Ja. Åh, du! Jag har ingen tjocka! Hörrni, alltså... Ja, jag tycker det är tjocka. Vad är det nu? Jag kommer inte på någon tjocka. Vänta, hur många tjocka du får på... Vilken är det? Vem är det som du har en tjocka? Jag. Så nu supar jag på dig, Dino. Adda mig, vän. Adda Pumas. Adda Pumas. Jag mutar alla förutom... Jag har 11 tjocka. Och Mighty. Men Adda Pumas. Adda Pumas. Eller jag menar Mighty och... Husar 256. Jag kan också kanske göra en sån här subsak på min stream. Husar 250 subs, guys! Ska du till den här kastningen? Nej, Dino, du behöver 5 subs! Dino, du behöver 5 subs! Jag kommer ha ganska lång stream. Dino? Jag vet. Dino? Kan vi köra? Vet du vem Oscar Gaming är? Ja, jag vet Oscar Gaming, ja. Jag brukar ju vara med hans lives. Jag känner han, vet du. Jag var med i en av hans videos. Nej, jag var jätterätt. Jag brukar vara med hans videos. Och kanske du ska använda den. Dino. Snälla, kan vi köra det? Kan vi köra det? Man vill ju stötta dem, tycker jag. Men det är en Oscar Gamer. Jag har några spel. Åh jäklar, jag har 19 FPS, vad hände? Jag vet nu, jag har några FPS. Jag ser lite FPS, så är det bra. Jag har 15 FPS. Jag lagar, vad? Jag brukar köra med Oscar, alltså. Nej, vad gör du? Vad gör du när snubben är svaren? Han har 15 FPS till laga av. Vi väntar. Han har 15 FPS och skild. Jo, det kommer. Men vi väntar. Du kanske får någon här. Din är bara invite mig från ingenstans. Och så kommer jag bara shoutout. Det går inte in. Hörrni, Dino, ska vi ge oss shoutout? Men du, vet du... Vart är Dino? Men han har säkert blivit trött på oss för att vi snackar med han hela tiden. Yes, min favoritpistol. Yes. Alltså, men du, alltid, leva inte. Dino. Det är Dino, Dino! Mappen i slutet av banan så laggar jag AK av 15 FPS. Nu kommer Dino tillbaka. Men... Jag skulle tagit first. Chilla! Men vad? Åh, jag måste äta alla för Dino. Alltså den här snubben är för tryhard! Vem är det där? Släppe pike 3. Du tryhard. Nej, eller jag vet inte. Vem är det som dör i stormen? Ja, det kanske är han som skulle äta. Men du, jag... GG, slime. Dino! Jag trodde jag vet inte vad Dino är. Hallå. Det är bara skriva. Vänta, jag kommer. Jag ska bara fixa Mike på att vänta lite. Joakim, snälla subscribe på min kanal så hjälper jag dig till 100 subs i chatten. Ja, det gör jag verkligen. Ja, det gör jag absolut. Hej, jag kommer subba på dig. Vänta. Vänta. J-O.
4. Där, hittar dig? Jag hittar dig, prenumerera. Så jag prenumererar på dig. Så jag prenumererar på dig, Joakim. Snälla subscribe på min kanal och jag hjälper mig till. Jag svär, jag är fett rolig, eller hur? Tack. Jag vet inte. Nej, jag vet inte. Jag är fett tråkig. Eller? Jag kan inte hugga sönder. Yes, jag först. Om man tagit en liten hajid, det blir bara man. Jag ska gå efter din nu. Jag ser den. Jag ska bara gå efter din nu. Eller kom du? Jag vet vart det är din. You can't hide from me. What? Hur kunde jag inte vara den där väggen? Hacker, din och hackar hörni. Men shahaji. Din nu är så fricken. Varför dödar mig, ha? Jag hatar det här spelet. Men det är inte bara du som gör det. Du måste förlåga. Yeah. I am bad. Du måste vara jätteroa. Han heter Oscar under sig 1, 4, 5. Vad heter han? Oscar! One of the most tactical weapons. Vad heter han? King Oscar! Vad heter han? Ta bort ljudet! Han heter Oscar Gamer på YouTube. Ta bort ljudet vad ni tittar på. Vad heter han? Oscar Gamer på YouTube. Oscar Gamer. Vilken gamer. Så jag håller på att söka gamer. Vad har han? Jag har bara 1000 från hans huvud. Så chilla! Vem är det som gör sådär mot mig? Har du funnit mig? Det här var inte bra nu för mig. Wow!
Mino. Vi har en plats kvar. Wow! Wow! Okej, ska jag göra en shout out till er som har vunnit? Men vi ska S4 folk kan subba inte. Vem? S4 folk är man heter. Ja men han har ingen YouTube kanal. Han subbar ju. Nej men. Gud, han kan ju inte ens få chansen att han inte ens. Åh! Jag har inte dig. Ska jag få en shoutout? Vem? Jag. Vem är jag? Thomas, jag vann en gång. Ja, men du ska få. Jag ska göra en shoutout snäll. Sen efter jag borstar tänder. Ja! Ska få! Vad händer nu? Då måste jag kommer göra efter min stream. Jag ska gå på torsdag, här kommer så här. Åh, jag tror att han är inte någon nedgång. Jag lever fortfarande. Men killa! Alltså, wow! Vad är det nu då? Såg du någonting? Tjooooooo! Sjorda! Sjordas! Nej, inte sjorda, sjordas! Sjorda! Nej, inte sjorda, sjordas! Sjordas! Bra, man ska säga det som arabteknik! Jag kan inte kräffa! Nej! Nej, vänta, det är svart, just det, det är svart på mig på dig. Vad har du gjort nu då? Vad han har, vad har du gjort? Vart är Dino? Men du, låt mig gå! Vem har hon? Alltså, den här öronen på mig, jag är inte jobbig för mig. Får jag vara med och få mig, det är bara att döda mig en skid till den där Epic-saken så kommer Epic upp dig. Eller jag... Är inte Dino här? Ska vi döda honom? Skriv utropstecken och sen skriver Epic så kommer Epic upp. Bra borta! Ja, du får vara med Epic 100, det är bara att säga till. Jäklar vad, jag lade oss här som att det var någonting där. Jag fick din och lade på! En fas i sin stäck som har varit med en av mig. Skriva! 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 Ja, det är en fåre som har nej, det är pappa, vad säger du? Ja, okej, så här känner jag. Po! Dino. Vem är det som är... Ah, jag vet varför den har slapp alltid på mig. Det är för att han har gitt. Dino! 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 Ah, just det, för när man kollar så är det. Men... Okej. Du är hallå, Sverige! Nej, jag dödade dig! Jag kör först du AFK. Jag vet. Kolla där vart du var. Vad heter ni folk? Nej, men det är kammat. Han är en bra person, han är snäll unge, han är... Han är bra person. Han är Herman Mitski. Han är inte som de här andra orten killarna. Inte så, nej. Inte nära. Nej. Lägg lyssna på det.
Vet du, jag ska säga till dig att det kattar ute. Du har gått fram till dörren, din mamma hon har med sig vlogg. Hon kommer säga, Jee, vad är det här? Minus 30, minus 20. Men vem är det nu? Han jobbar i läkropaten. Säg inte till mig att det är mysig, men det är inte mysig brorsan. Det är mysig när du sitter inne. Jag vill att... Jag kan inte gärna vara. Han har varit grunig du är. Ska vi köra kastuppgift eller? Vem sa det? Vem har kod? Jag. Dino sa det. Har du kod Dino? Nej. Nej. Vem har kod säger du? Jag vill köra custom. Jag vill köra custom. Men du kan inte göra det utan kod. Nej, jag kan. Från vilken? Kira, kira, kira. Killa bro, han sa killa! Man vet inte vad som händer om man dödar han då. Ej, ej, kira, kira, kira. Jag kommer reacha, Ej, what? Alla flyger in, jag kommer dö. Jag vill att du ska reacha. Okej, då är det bara att göra det. Nej, killa. Då kommer jag lämna. Om ni reachar. Då kan du också reacha, då blir alla glada. För att om jag inte du så då blir alla glada. Känner du Beta? Vet du vem Beta är? Eller bor du i Uppsala? Bor inte i Uppsala. Men då, på de skolorna, man får inte säga förbjudet. Nej, man får inte säga haram, det är för dåligt. Haram, för törstig, bara ramadan. Men de får inte säga förbjudet. Det var bara för att det var en snubbe. Vilken skola får man inte säga haram? Domaringen. Då ska jag gå och säga att de är haram. Utan att man inte får säga haram. Där är alla där här. Det är haram att säga haram. Varför inte? Varför får man inte säga det? För att det var en kille som sa det hela tiden till förr. Vem är det som är Dynamo? Nej, jag ler om du! Kom igen, du vinner det här. Alltså, mitt eget släkt! Du får inte förstöra. Du får inte förstöra släkten. Dynamo släkt. Går inte, du måste vinna det här. Man säger Dino faktiskt. Eller alla säger Dino. Kom igen. Aj. Aj. Aj, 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 asså. Bättre lycka nästa gång. Elia, jag kommer göra 12 timmar stream med Liam idag. Nice. När slutar det? Eller när började det? När började jag? Jag kan inte kolla på hela, för jag har stått med 3 timmar 17 minuter. Jag kan inte kolla hela för att jag kan inte vara med, för jag har storat kuppen. Ni kanske inte vet vad det är innebandy. Wow! Men picke, jag måste kolla. Är det han, den där Mike? Nej, det var inte jag. Ja, det var en annan Dino. Jag såg det. Nej. Jaha, det var det han sa. Jag trodde att... Okej, det var inget. Jag ska skicka mig. Jag borde... Nej, fuck. Vem är det som är det din? Nej. Kom igen nu. Nej. Bra. Och sen så brinner han. Kom igen nu, Dino. Dino tar det här. Han tar high ground. Han går ner. Åh, nej! Han tar blivit. Det är ju hashtag Dino. Fyra små ut i skogen. Han är fyra små ut i skogen. Han är sådär och han är ute i skogen. Vem är det som ska titta nu då? Den jävla jävla. Det är inte. Jag är inte. Är det Mike? Tjena, jag är ny här. Hej, välkommen till Kymen. Vem är du? Prenumerera och likea Kymen om ni är nya. Tack för att du lämnade mig. Like och prenumerera. Då får ni vara med. Om ni likar och prenumererar. Om ni har något av. Han är död. Nej.
Jag åt fisken, men det hände inget. Lagga och prenumerera om ni är nya. Easy. Dino, vem är slivlig med LTK? Jo, jag är också ny. Sluta, Liam! Liam, du avsubbar på mig. Men jag har inte gjort det! Jag subbar dig, jag lovar. Jag ska skicka... Nej, jag har inte... Har du avsubbat på mig? Nej, då har jag inte. Varför har jag 224 då? Jag vet inte, hur kan jag? Hur kan du veta att jag har gjort det? Det kanske inte är så slut, det kanske står, jag vet inte hur man ser det. Vänta, dödade mig! Kan du invita mig? Okej, då vänta. Du menar den här auran som jag har bildbattlar? Jag... Gratis. Fyra små ute i skogen. Oh shit! Det var någon som sköt mig bakifrån när jag fick på mig. Du får joina mig, jag kommer kanske inte dö. Okej, jag dog visst. Nej. Han var fett låg typ. Nej, den dog du. Ja. Oj, vad gör han? Han kastar... Du är snipad bakifrån. Och han har 5 HP. Nej, du kan inte dö. Kom igen. Nej. Jag gör alltid det i lågtiden som ser bäst. Nej, han dog av fall damage. Han är nästan wow. Alltså var det fett lurat att han var. För jag bara, jag taggade av fett mycket. Nästan. Oh my god, vad han taggade av fett. Han taggade av fett. Han taggade av fett igen. Jag vet inte så fett. Och han fick han! Oh, han dodgade trappen. Kom in igen. Du ska kolla på min stream. Jag väntar. Hej. Det ska gå in på din stream. Jag gör det, jag heter... Moskogen. Vad heter du? Jag kan kolla vad jag heter på Twitch. Jag heter... Inte dig, jag hittar dig! Happy New Year 2020! Ja, men jag kan inte byta handen förut. Vad? Okej. Vem är som att det är för mycket? Jag tror att man skriver alla. Har du blivit? Gud vad du laggar. Nej! Åh, hur kunde jag missa det? Tjo, Dino! Dino började följa med dig. 14 december 2020. Jag ska byta, det blir inte det här för mig. Happy New Year. Lägg till taggar. Fan! Det är inte okej. Svär inte! Inte okej. Inte. Jag kan vara med. De som är med.
Dino, kan du svara på min friend request? Jag har gjort det. Har du? Ja. De som gynnar mig, de tre som gynnar mig först får vara med. Oh shit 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 shit, jag måste göra det, jag måste göra det! Lycka till. Åh, inga mörker. Easy. Så är min lag att jag måste vara med. Lagboken, herra, jag är faktiskt kanske bra. Kommer inte med. Kanske, bara kanske. Dino, Liva. Okej, alla med, hejdå! Nej! Nej, jag måste ta privat! Shit. Jag har custom nu, tror jag. Pumas! Ej, Pumas! Ej, jojna mig, Pumas, jag möter dig! Pumas! Här! Invite, så! Jag är innan Pumas ja. Pumas, ja, kan du jojna mig? Jojna mig. Eller jojna dig. Är det Pumas? Tjena, Pumas. Har du kastat en key? Nej, alltså en telefonhåll. Cool! Nej! Fuck! Nej, sluta säga så! Varför joinar du honom? Vi kickar in alla! Hur ska vi kunna köra custom då? Vi måste göra något svårt. Men då har ni custom key? Nej, alltså en kille kommer hosta. En kille kommer komma in som har det. Men de måste ju... De får gå in på min stream. Alla måste gå in på min stream. Låt dem joina igen, sen får de lämna. De måste veta vad koden är. Vad är på YouTube? Men de går in på min stream eller din stream då? Jag kommer in på båda. Vad heter din stream då? Min. Jag har gått till publik nu så... Nej, invita inte dem! Jo, gör det bara. Nej, invita, låt dem komma in bara. Jummi, kom in bara. Public. Det är public. Vi kan joina nu. Jummi, du kan joina. Let's go! Liam! Dino! Jag väntar, vi kör custom games! Jaha! Varför joina Veta? Veta, hör mig! Veta, Dino, varför har du tagit mig till Liam Suger? Då kommer jag ta upp här till Dino Suger. Vi ska köra custom games! Vi ska köra custom games! Ni får gå in på min stream! Okay. Gå in på min stream! Din eller min bara? Men gå in på folks stream, snipa! Nej! Gå in på min stream! Vi ska köra custom games! Gå in på min stream! Okej, jag ska döpa Dino till... Oj, vänta, nej, jag ska döpa Dino till... Dina suger. Vi ska köra custom game. Vi ska köra custom game. Gå in på min stream. Gå in på min stream såhär. Vad heter din? Gino Mellaslag Hitwish. Gino Mellaslag Hitwish. Okej, jag livar. Gå in på min stream. På YouTube heter jag Gino Mellaslag Switkovic. Eller min stream bara. Det spelar ingen roll. Men Dino? Ja? När jag skrev in kom så går det inte min så här custom. Dino min custom funkar, hallå. Men rätt kod så går det inte det. Jag är live på YouTube. Jag är live på YouTube. Så jag ska bara skriva på den live svenska. Ja, jag är inne, hallå. Jami, alltså ni får... Ja. Alla får inte jonga. Dino, får jag köra med dig? Va? Jag ska köra med dig, för det går annars. Vänta! Jag kommer väl få vara med i ditt lag, eftersom jag och Jonas... Varför joina alla? Vi ska köra custom games. Ja, men alla kan inte vara med då, vi måste ju vara squad. Och en annan som ska hosta ska ju komma in. Jag är här inne. Men
När ska du hosta custom? Är Jimmy inne? Eller ja, det är jag. Är. Ja, det är jag här. Det är jag som har en kattskin. Kattskin? Ja, är du? Ja, det är jag. Men det är privat, vara snälla. Okej, vänta, jag ska... Privat, sen... Men ni, alla som inte... Vänta. Jag kickade bara som... Men vänta. Ska vi alla köra custom games? Alla går in på min eller din och stil. Ja, vi kan köra custom games. Du ska väl inte klicka mig? Ni kan gå in på Pumas heter det, kanal, eller min kanal. Hallå, du är Puma. Vad vet du? Ska vi köra duo eller squad? Squad, va? Men hörni, alltså alla livar som inte... Är det bättre om det är squad om man är fler? Det är ju, jag tycker vi har frågat dig kanske. Ja. Ja. Målsörningen Liva, mer. Snöskinne Liva, Elf Liva och... Ja, men jag ska. Och så Brightbomber, eller Dolphin. Vi kommer köra fil. Eller nej, vi är redan full. Jag vill köra random. Ja, jag också. Det är kul. Nej, alla andra livar va? Utom Odin, Dino, Puma... Vad fan ska jag ha? Men, och... Lamo, Jeffy. Vilken körskott är det? Alltså, jag är live på YouTube. Vi har kommit 12 timmar stream. Jävlar, jag ska också streama sönder idag alltså. Men inte nu, jag pannar kommer bli för tidigt alltså. Jag! Isak, gå in på min stream bara. Isak, gå in på min stream bara. Ni kan skriva på en livesväska så kommer jag upp. Hallå Pumas, vad heter du i verkligheten? Så jag kan... Jag heter Oliver. Oliver, okej. Okay. De som inte livar som inte ska vara med, de får inte vara med. Det kommer i alla fall inte funka för jag kommer komma in ändå. Vi kan alla lämna bara. Kicka bara hallå? Fyra personer till. Liva, annars får ni inte Pumas, eller kicka alla. Ja, men för mig, katten och kodorten. Nej, jag kommer med. Ska ni köra kreativt? Vi kickar inte dem! Nej, vi ska köra customs. Lamo, okej, jag lämnar. Okej, okay, vilken ska jag kicka? Jag ska lämna, jag lämnar, hej då. Ja, Mobban, Raggar Arvid. Vem? Raggar Arvid, ska jag kicka han? Nej. Arvid, gå in på min stream. Okej, kan den där juleskinnet. Okej. Vad fan, det laggar sönder när man ska kicka någon eller? Ja, så. Ja, nu måste du vara på fri. Vad kod Puma? Jag ska göra private. Ja, hur ska man stava det? Med två U eller bara Puma? Nej, bara Puma. Med små bokstäver, okej? Mm. Ja. Så. Men jag så... Isak, det var för att vi kan inte köra squad med fem stycken inne. Okej, vänta. Men vad är koden? Nej, men ni behöver inte tänka... Ja, det är Puma. Puma bara, med små bokstäver. Spammar i kod, Puma. P-U-M-A. Men alla blir ready så länge alla är med. P-U-M-A. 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 Ett M. Ja, det är P-U-M-A. Okay. Nej, det är bara vi fyra än så länge. Jag hade 60 personer på min stream en gång när jag hostade typ. Ska jag säga hur många som var inne på min stream igår? Det var 70 stycken samtidigt. 74. Vad ska vi köra? Vad hände? Hur kunde du ha så många inne? Jag vet inte, jag blev raidad två gånger igår. Jag har aldrig blivit raidad alltså. Yes, kolla. Det var tre stycken innan när alla var så här inne. Katten. Sen direkt när vi startade, nu är det 9 stycken inne i min stream. Katten. Kolla, igår så var det 35 stycken inne på samma del. Vill du köra kastning i duo sen? För mig? Ja, det kan vi göra. Ja, det kan vi göra. Nice. Eller vi tror jag ska börja streama sen också. Ja. Så vi blir ännu fler. Jag har 224 prenumeranter på YouTube. Nice. Okay, jag nästan 400, men alltså det var för att kolla. Det är 12 inne. Ja. Hallå, kolla jag har typ 400 snart, men alltså det är bara för att jag tagit så jävla lång paus. Jag kunde ha sagt 1000 för länge sedan.
Men alltså jag har tagit så många paus. Jag ska bara gå och äta en macka hörni. Ja vi väntar, vi väntar, vi väntar. Vi startar väl vid typ 3 minuter eller någonting. Ja, 3 blir bra. Men är det Liam, vi kan köra 4 eller 4? Combo streams, combo. Vänta. Vi kör casting games, koden är Puma. Ja, Isak, tack. Vänta, en combo, en combo. Eller var det han som stack åt? Ja, det här är okay. Kodorten. Combo. Ja. Vad heter du egentligen? Jag. Ja. Dino. Dino. Nice. Ja, kodorten heter Lukas. Ja, okej. Okay. Lukas. Alltså jag vill ha Brazier-skinnet, alltså det är ett mina favoritskin, men jag har inte råd med det här just nu. Det är inte combo, det är fett. Men nu kör vi fight. Eller alltså, ja nu kör vi. Men det är inte så många inne som är ibland att skriva. Jag ska bara en laddare till min telefon, kolla snart. Men ni är alla inne eller? Skriv jag och chatten om ni är inne. Jag startar på 3 minuter ändå alltså. Ja. Det kan komma in om du tar efter lite. Mm, jag vet. Men vi startar vid 3 minuter och så är det om 20 sekunder. Men då använder du min kod i shoppen? Nej, jag har inte gjort den. Ja, okej. Han heter Dino... Kajvik. Vänta, jag kommer inte ens... Jag tog med lite kod. Ja, okej. Som jag har nätet så är det... Nej, du har 9 personer på din stream. Alltså, varför har alla en dislike på alla sina streams? Det är typ en bug eller någonting. Nej, alltså det är för att det blir så. Det blir bara så. Nej, men det är helt skumt. Alltså, jag startade min stream med 0 personer innan så var det en dislike. Och sen kom alla in och så blev det en massa likes in. Det är helt konstigt. Mm. Kombon. Alla vill köpa. Ja, men det är för att folk som kommer streamsnappa bara för det. Ja, jag vet. Ja, så kommer de... Kommer ihåg igår, typ när någon kommer med granater och det. Alla går in på den där streamen och likar och subbar på hans kanal. Sen så kan ni också göra det. Vänta. Vem är du chattat där? Ja, jag startar. Hur många inne var det? Vår Jocke, ljudet funkar. Koden var... Koden var... Koden var Puma, men alltså... Ni kan vara med nästa gång. Ja. Men där kan jag få vara domare? Alla går in och alla går in där på hans alla ska vi köra bara nu, det är inte så många inne så att man måste landa samma ställe för annars blir det helt dött. Sen är det Moban Loll, välkommen till streamen. Många är det? 15. Och det är 8 inne på streamen. Det är några är det några regler? Bara landa där och han är Puma eller Oscar eller vad heter det? Landa inne. Ska alla landa där? Alltså, jag kan hålla på. Vänta, alla som är... Okej då. Jävlar, nej, men det blir för mycket när vi är 15 personer som har kommit. Okej då. Okej, okay, alla landar mitten. Alla landar mitten. Mitten, alla landar mitten. Det kommer bli såhär delay, så vi kommer få landa före alla andra. Alltså, det, jag körde Screams en gång custom så här. Och så är det alltid någon liten jävel som inte lyssnar på att man inte får döda. Så bara döda han typ halva lobbyn. Jag var domare, Puma. Va? Jag var domare. Jag vet inte vad vi ska köra. Ska vi köra för något? Kombo. Vi bara dödar. Nej, vi bara dödar nu alltså. Vi kör kombo när typ 20 inne, eller hur? Så för ja, där. Men vi kör inte kombo just nu som det är. Ska starta om min stream och skriva på den live svenska custom games? Ja, jag tror också. Ska jag göra också? Ja, så kommer vi få mycket mer inne alltså. Ja, alltså jag brukar ha jävla massa. Åh jäklar, det är jättemånga här! Åh, det är så lätt. Ska vi bara döda dem eller? Ja, man får döda! Tjena! Aj, jag knockar killen! Här är en AR, ta den, om du vill. Alltså de är så jävla många. En kille spelar här, en kille uppe där. Aj, det kommer en kille! Så läskigt det, alltså där då. Alltså varför är jag alltid det Dulles pappa? Han är alltid såhär live när Dulle har gått och lagt sig så de kan få lite såhär extra cash nu. Han hejer med mig! Nej! Åh nej! Han är no-shield! Han är no-shield! Ja. Kom igen! Det går inte med en AR! Och det här är mitt första game så det går inte. L-M-I-G. Kom in mannen! Men han hade en Google! Han hade minis!
Jag gillar, vad heter du, Lukas? Ja. Sitt. Ja. Jag heter Lukas. Ja. Jättekakor, chokladboll och en matta i utan. Jag måste bara fixa damen, det är första till min stream, vänta. Du vill ta av. Så det kommer lite fler in på streamen, you know. Jävlar, det är inte så många kvar, det är vi som typ ens kod. Jag ska ta dem i stream och skippa på svenska custom games. Eller här kan jag. Ja, det ska jag också, jag tror jag. Det kommer en här. Ja, det har vi en. Nej, det kommer. Är det Lukas igen? Lukas, vad har vi sagt om det här? Åh, han är crackad. Jag dör han. Jävlar vad. Alltså, ni förstår inte hur jag verkligen slaktar honom. Och vet vad man ska göra då? Jag sitter efter kakor. Man ska dansa på alla. Man ska dansa på alla. Jag har fyra kit. Folk kommer, folk kommer, folk kommer. Nej, varför späcka sju här som är alltså? De gillar att späcka med de här. Ni tar det här, det är ni mot tre. Hade inte han en shotgun, vad är det för... Vad heter det? Nej, jag tog slag fram. Åh, här har vi shotgun. Ej, akta på det. Hjälp mig! Tog du shotgunen här också? Ja, men vad nice. Tacka! No shit! Ja, jag skulle gått ut här borta. Så bara tror jag man. Ja, det är bara sista killen. Tacka! Ja, ah, nej, det är en till. Ej, Dino, kom och rösta mig. Ja. Så är det kul. Ej, vi kör utan låtsasvärd, jag ber er, för det är så jobbigt när alla bara springer upp med låtsasvärd. Alla som späckar mig, jag vet vad ni kollar på. Jag kollar på din big. Ja, jag kollar på mig. Åh, fuck. Ja, det är din. Ja, vad gjorde du så för? Buma. Va? Vad sa du då, nej? Jag ska bara... Det är nu när man kommer bara, kör du och sen blir det lite roligare. Det är vi mot den. För annars. Det är någon som gömmer sig. Hallå, har någon bandage? Då kör vi då. Det låg bandage där uppe. Det låg bandage där uppe när jag dog. Jag hade bandage. Men det är vi mot den. Det är en som kanske tittar på våra stream. Men Dino, ska du köra med orden då då? Jag vill köra med... Eller nej, ska vi köra squad? Vi kör bara squad. Nej, inte squad. Eller ja. Jag vill köra med katten, skådbilen. Jag ska starta min stream nu, vänta, chilla. Jag ska starta om min stream.